Ja, Dart Vader och hans brorsa alltså. Ja. Ja. Har det alla varit något Ja, nu är vi igång i alla fall så det är bra med det. Ja, så är det ja. Ja, då får vi sluta låta som Darth Vader. Ja, Ja, och diskanten får försvinna lite också. Ja, men sådär kanske jag vill. Ja, hörru du. Eh, idag vet man fan inte vad man ska börja med. Alltså. Det är Bara ju... Längst en... upp på sidan. <laughs> ja, men du vet det är ju något helt otroligt alltså. Ja, det är det. Mm. Ja, det här med tidsaxlarna. När jag börjar saker och ting? Och, mm. ja, hur länge har det här pågått? Då? Man kan ju säga att... Vi har ju inga svårigheter att dra ihop det till Lucky Luke och hans brorsa liksom. Nej men i alla fall White Earp och hans brorsor. I alla fall hur lätt som helst. Vi får ihop det med OK Coral. Vi får ihop det med Ja de här som Lucky Luke höll jag säga. Men det gjorde han ju inte. med, med Bröderna Dalt. De rånade hela tiden. Wells Fargo. Den banken har fått frågor nu om penningtvätt. Och så vitt jag kommer ihåg så var den här Cowboy-krigen var väl? Eller är det du som plingar? Oh. Oh. Ja. Är det, är det för att visa att du har skaffat en ny telefon? En klä. Äh, du vet, jag vill inte ens... Nu gör för att säga, dra åt höger för att svara. Men jag vill inte... Stå. Nu la de av. Ja. Ja. Det var ja. När du köpte en, en klösbräda, då, då vet man att... Ja. När du kan ha bilder på telefonen då är det illa ställt alltså. <laughs> ja, Enda anledningen till att den här telefonen fortfarande lever det är för att jag lägger undan så jag aldrig ser och hör <laughs> ja. ja men så kanske. Ja. Ja ja men det är alltså vi, vi börjar ju få ihop det på många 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 olika sätt. Och dessutom har det ju gått så långt så Donald Trump står på rallyn och säger att det här är en åttaårsplan fast det är du planerat du är kanske mer än 40 år också. Det är en åttaårsplan men det börjar för 40 år sedan i själen. Aha, just det, precis. <laughs> Exakt och vi vågar ju påstå att det här är åtminstone med 1931 att göra. Men då, då kommer vi bak till det här med konstiga med JP Morgan, vi kommer till eh, ah, Titanic, vi kommer till införandet av Fed, vi kommer till ryska japanska kriget. Och det var väl lite grann så här, JP Morgan var väl en stor spelare i USA och England då. Och, och ja, och där finns det ju en koppling med Rothschild och Rothschilds pengar bak från Napoleonkrigen. Men det, det blev ju liksom mm. aldrig något mer det där riktigt eftersom det var liksom en sketen bankmonglar eller vad man ska kalla det för. Och ja, han ägnade sig inte så mycket åt det där med, med det ja, komplexet och vapen på det sättet alltså. Så, så när underrättelsetjänsterna ja. växte fram då i och med telekominfrastrukturens intåg i det här då blev hela frågan en annan helt plötsligt. Då, då gills det ju inte att man står där med pengar liksom. Nej. Kinetisk militär verksamhet. Jag var ja, men vad, vad, vad ska du göra? Ska du kasta mynt på militärerna eller? Ja det gör man ju i så för på ett sätt. Men, mm. men ja, det var ju helt rätt det du säga. Ja det där är lite konstigt. Men, men det är klart att det blir sura miner nu då på, eller hårda bud i Mellerud eller vad man ska säga. Så det är kan... många som har bäddat som upptäcker att de ligger jävligt obekvämt nu. Ja? Ja. Och det var ju tråkigt för dem. Ja men eller hur. Men det är ju ingen som har bäddat åt dem, de har väl bäddat själva eller? Ja så det är inte mycket att gnälla över. De kan gnälla, det ändrar ingenting. De får ju bädda om. Ja, men så. Annars kommer folk att mm. ja, och bäddar. Ja, det är både den första och andra som har passerat nu. Eller första i alla fall har passerat och vi är inne på andra september. 2024. Det är storleksordningen åtta dramatiska veckor i våra liv. Som ligger framför oss nu. Och. Conny kanske kan dra till det. Ja, oh, värsta axiomet av alla att säga i de här tiderna alltså den här veckan. Ja. <laughs> den här veckan den blir mer händelserik än bara. Men den blir mer, mindre händelserik än nästa. Ja. <laughs> mm. Så är det också. Alltså, alltså. Ja. Vi får väl börja lite då så där. Jag får ju liksom... Ja, sålla rätt tappert och, och, och jag vet att ni är tappra när ni sitter och läser alla länkar som ni skickar och så vidare. Och, men, men det är helt omöjligt att vi ska ta med allting. Det är helt omöjligt faktiskt. Och dessutom ja, ska ja, Conny ja. ha upp allt på bloggen och, och då kommer han inte på varken äta eller sova för hela veckan. <laughs> Ja, det är så illa, jag. jag vet inte, men vi, vi börjar ja, närma oss. Så, ja, <laughs> ja, men så du, bloggen är ju så att säga ett axplock av det ni gör mysen av av då, så säga, ni gör ju mysen eftersom ni skickar in det. Eller jag sitter ju bara och fyller på med lustigheter eller dumheter mest. Alltså så så och, och, och mäter ut lite kanske hur, ja, så att säga, själva den reflexiva kontrollen accentueras. Så det blir, görs mer tydligt vissa avseenden. Vrids om ganska mycket kanske ibland och riktningen förändras och så där. Och, och, det är ju som en, liksom, det är en organism det här alltså som Liksom lever för sin upplysning, sin informationsspridning. Där, det är lite av sambandscentralen. Ja, och det här är ju liksom där... där ändå måste alla engage, engagera sig och läsa och titta och såna grejer. Och eh, ja... Och ja, jag kan berätta också eh, att eh, vi... Fick en eh, mästare i det här, eh, heter det, Krakow. Judo Open International eller vad det heter. Mm. Och, det. Eh, det, det är en stor judotävling alltså. Det är på den nivån att ha man två sådana vinster i bagage så blir man klar för EM till exempel. Och sådär. Men, men, ja. men det är inte det undligaste med det här för det sker i bakgrunden. Och det där är ju så, jävligt. Så bruklig där, det här, Ja, det är något helt otroligt mm. konstigt alltså. Och, och, ja, någon var ju speciellt skeptisk, Jag gick ju jättebra på lördagen den där vinsten och så vidare. Men söndagen gick lite sämre. Men inte bara för honom alltså, utan för eh, räknat för alla svenskar. Till och med tränarna, alla som var närvarande i, i, i Krakow helt enkelt. Mm. Det var kö på toaletten hela natten. Det var jätteäcklig flä fläsklägg till middagen och så var det jättegod köttfärssås. Alla tog köttfärssåsen. <skratt> <skratt> oh -oh. <skratt> <skratt> Som den misstänksamma fadern då liksom. Men hur går det då liksom? Då måste ni ju, ska de hålla på på det där viset för att vinna liksom vissa klasser? Och det är klart att det, så kan man ju göra om man är arrangör, det är väl inte så svårt att komma på det. De gör ju allt annat liksom i alla sammanhang. Och för de som inte har förstått att det gått politik i idrotten så berättar jag det nu alltså så ni kan förstå. Det. Ja. Och då måste man ju i så fall... Det var, då, då måste... var bra att du talade klarspråk om <laughs> Ja, men då, då måste man i alla fall tänka så här då att... Ja, men då måste ju ta med er maten och där brukar ju fan tullen gnälla som fan över alltså. Ja, och, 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 och om det hålls på på det där viset då att du håller på att trixa med andras mat. Ja men då vet man ju inte vilka som åker för vad och varför. Ja och i samband med det här så är det en massa artiklar i Dagens Nyheter. Nu har jag inte tagit upp dem alltså, men, men jag berättar i alla fall att det är det stora artiklar nu alltså i Dagens Nyheter igår idag. Om det här med administrationen kring den här frågeställningen med dop. Då. Eller dopning som de säger. Ja. Jag vet inte. Jag tror att det där är på väg upp. Jag är helt säker på det. <laughs> ja. Oh, no, no, no. Arne, Arne. Skulle kunna vara så. Ja, oh, ja. I alla fall. Den andra september 2024. Det är måndag, ny vecka, mer händelserik än förra. Och det är spännande tider. Och det är dags för ett måndagsmys. Ja. Från djupet av vårt hjärta till ert, det varmaste av tack Absolut. för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det här är, ja, det låter ju konstigt att säga det men den här, den, här, den här perioden nu framåt är ju på något vis höjdpunkten på våra liv här hittills. Det får man nog säga. Ja, tur att du la till hit. <laughs> ja, precis. med har du något höjdpunkt? Nej, jag tror att vi får leva i växande under mm. resten av våra liv om man ska vara ärlig. Så det håller jag inte för otroligt. Nej. Ja. Då, tänk... Men det är ju som alltid väldigt mycket upp till individen också naturligtvis. Mm. Så har varit riktigt aggressiv också när jag funderar på den här polackerna och maten och tänkte att de har väl lagt polio i den där jävla maten förstås. <laughs> Så att, ja. Nej, jag, jag ska inte måla fan på väggen alltså men du vet. Nej. ja. I, i. Vi kan kalla det för mild biologisk krigföring. Ja, det kan man möjligtvis säga. En liten magsjuka ja. alltså. Vi håller lite i stuk Ja, lite grann så där, precis ja. Mm, precis. <laughs> ja, vi, hoppas på det vi tackar naturligtvis också för gåvor på Swish och på Patreon. För att ni fördjupade er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Tele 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 Ja. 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 telegram mm. Mm. Det är mycket snurr kring den nu. Ja, oh, det är mycket snurr kring X också i Brasilien. Mm, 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 mm. Det är precis som yttrandefriheten. står på, är utsatt för angrepp runt om i världen. Ja. Ja. De har kanske inte lika starka Lågfästade grunder som vi har. Nu. Nej, nej. Ja, en bild börjar vi med i alla fall. Det har vi under isporslinet och Selle-prelle höll jag på att ja. Det har visat sig att Biden administrationen vägrat be kongressen om finansiering för budgetåret 25 gällande Uk Ukraina. Ja, mm. oh, då är det ju så. Det är klart att om om nu då den här uh, Wells Fargo. Ja, uh -huh. uh, linjen som blev rånad hela tiden och från Tombstone av. Ja, bröderna Ike Clanton, då, främst, och hans brorsa då från början. Men då dödade ju familjen bröderna Earp då, lillebrorsan där. Så. Då blev det Ike Clanton kvar. Det här cowboykriget där ställde ju till det så in i helvete så ja, då fick han börja intervenera i det här, då, då JP Morgan. Mm. Det här var ungefär samtidigt som ja, andra hade bildat bank. Och där och hade kvinnorna fått egen ekonomi också. och Dessutom kände de av familjen varbor. så det här var ju liksom ganska så... Vad ska man säga? Intimt förknippat. Men sen sket det sig någonstans på vägen där för Morgan-intressena då. Ja, men de var ju med så ordentligt ända framöver Kryger. Det, det är ingen snack. Då var det liksom ingen diskussion. Och sen så, så åt man upp det där inifrån då. Istället inklusive Morgan. Ja, man, hamnar i, man hamnar ju inte med representation i JP Morgan styrelse då. Med den här uh, 16, vad fan han heter. Ja, ja ni vet handligt. den här bilden jag har på Investor. Där. Han, han, han är med där. Det, det, det är ju klart att en kontrollpost där och sen valberedningen så är det ju som det är liksom. Du spelar det inte med. Som alltid. När det gällde bolagsrätt så var ju liksom... Ja, ska vi säga amerikanerna försiktigt sagt efterblivna. De var väl 400 år efter eller sådär. Typ ja, ja, 300 i alla fall. Så, så det blev ju liksom ingen Ja, Alltså la landet i sig är ju yngre än vad man <laughs> ja. <laughs> så, ja, var ja. Men hur fan kunde det bli alltså? Mm, visst, exakt. Så. Det kunde liksom kunde inte... Och i samma viva som vi har de här Kobol-krigen så är ju Mattsson där och bygger järnvägar. Och... Ja, visst. Ja, visst. Mm. Med telegrafen. Mm. Mm. Och, och vem som hade hand om telegraferna i England, det var samma som hade hand om dem i Indien. Vilken slump. Ja, eller hur. Det var mm. ju väldigt ja, konstigt helt enkelt. Ja, det var, jag mm. blev helt chockad nu när du sa det. Och den som, den som åkte den runt som plöten. handelsresande då i, ja vad ska vi säga? Ja, kinetisk militär verksamhet och teknologin och strategin kring det här då. Det var naturligtvis soldaten under 13 faner Arthur Grey. Han var liksom ögonen på platsen, eller marken då. Så det här är ju inte liksom, men vad, vad, vad är det för idé att sitta och mässa det där för fem år sedan eller tio år sedan? Det har ju inte varit någon det, det, det finns ingen bärighet för att skicka ut den lasten på isen. Liksom. Den går Nej, igenom rakt sak. av och sjunker ja. i botten. Mm. Ja. Samtidigt finns det ändå en poäng med det faktiskt. Ja, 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 det ja, som ja. är hört är och det ja, ligger. Ja, men jag, jag ja, säger ja, ja. absolut men, men, men det, men, det faktisk, var så här i efterhand så det var ju både bra och dåligt alltså. Ja. I, I mina ögon naturligtvis. Också ska jag säga allt bättre. Så. Ja, men det är så. Ja, det är allt bättre. Är alltså, och med tiden kommer jag naturligtvis ha glömt alla gånger jag har svurit över klimatet. Eller vad jag ska kalla det för. <laughs> det psykosociala klimatet i landet. Jaha, ja. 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 På tal om det psykosociala klimatet där så... Har man ett dekorativt vattenfall i en park i Lettland med traditionella motiv i vattnet? Och, och vad kan <laughs> gå fel här liksom? Ja. Svartstickorna bara ja, ja, ja. Nej, men jag ja. vet inte. <laughs> nej, nej, jag vet inte. <laughs> nej, nej, jag vet inte heller. För det kan bara gå rätt detta. Men det, ja, ja, det, är är som, det är spantat och klart för, för succé helt enkelt. Ja, ja, mm. det är klart. Ja. Och det, man kan väl säga som så, det såg inte så jävla hinduiskt ut. Eller? Nej, du såg på bilden står det också inte. genomsnittligt lettiskt vattenfall. Ja, men vad då? Du kanske, du kanske visste det kanske ja, visst det. Ja, vad fan, gör? jag har fått halva Vattenfall. Nej, men det är klart att nu blir det ju en del garv också. Det måste man ju säga. Och mm. det är klart att när... Det är som sagt det är ju lättare för oss att sitta och skratta och raljera kring det här nu. Eftersom vi vet liksom så många saker. Det måste vara mycket jobbigare att ha som Anders Lindberg, behöva hålla på som han gör och, och spela att det allvar. Och, och kanske veta, inte riktigt, kanske, oh, säkert lika många saker. Fast han vet nog andra saker som han inte vill att vi ska veta. Det är det som är oh, själva Ja. Vi har inga problem med att veta att andra vet. Det, vi vet. Nej, han har inga nej, nej, problem med om andra vet vad han vet. vet. Ja, ja så, så är det. Jaha, och så val i Tyskland, då. Och det visade mm. sig då att Olle Scholz då med sin trafikljuskoalition lider ett katastrofalt nederlag i valen i Saxen och Thüringen. Gamla kända eh, nazistfesten skulle man kunna säga. Ja. Och eh, Tyringen var ju föremål för det här med att, och eh, Eller var det... Jag tror det var där han försökte man frikta, försökte göra han till polis. Alltså direkt efter statskuppen där. Jag tror det var Tyringen och så var det Brunsvik som han blev... Eh, ja, Medborgare. Ja, ja, men ju fick honom att bli medborgare. <laughs> för han var ju inte valbar tidigare, i Tysk eller, nä, ja, den österrikiska ja. korporalen där. Nä, nä. Ja. Och, hur vi och på, på tal om inte... Ja. Eller, ja. Nå, jag samma. Anders Lindberg, på tal om inte valbar... valbar. Mm. I Texas har de tagit bort 1,1 miljoner eh, namn ifrån valländerna. Eh, ja. Och Det beklagar han sig mm. över. Ja. En halv miljon av de var döda. Ja. Och sen var det också en massa... Då, Ja, människor som inte är berättigade att rösta helt enkelt. Varför ska de vara röstlängda? Och var, varför har den här rensningen inte skett förut? Ja, det är som du sa, det kan inte vara kul för honom nu att behöva ja. skriva om det och tro på det. Och han försöker ju då vinkla det till att republikanerna var fuskare nu, så det att det är. Det är kul för honom. Ja. Och det var och då alternativ för Deutschland eller alternativ för Tyskland. Och... CDU-CSU som kommer till makten efter nästa allmänna val. ADG kommer i sin tur att ta rollen som största oppositionsparti. Och det är nog inte det enda, för det kommer nog en hel del mer längs den gatan som du just pratade om med valfusk och vallängder, röstlängder. Ja, det är gör det göra. Ja. Det är hårda tider, du skramlar med något. Jag tog upp min tekopp och ska ta en klunk te. Jaha. Får jag lova andas eller? Nej, det låter som Darth Vader. Ja, ja det är cool. Ja. Jaha. Den första september markerar 85-årsdagen av början av andra världskriget. Eh, som praktiskt taget för den europeiska och hela den mänskliga civilisationen till randen av förstörelse. Och det är Maria Sakarova som säger det. Mm. Mänskligheten har aldrig känt till en sån tragedi. 61 länder, över 80 procent av världens befolkning, var inblandade i den blodiga massaken. Militära operationer ägde rum på 40 staters territorium. Totala förluster enligt olika uppskattningar varierar från 50 till 80 miljoner människor, inklusive militära och civila. I moderna tolkningar av västvärldens, västvärldstragedins början Eh, finns det för många öppna lönger, lögner, opportunism och själviska intressen? Västvärldens önskan att avse sig ansvaret för det förflutna. Det skulle kunna vara författat av ja, oss två helt enkelt. Det skulle man kunna säga. Mm, ja, Ja, jag, jag håller med Det är allt jag kan säga om detta. Ja, minst, jag håller med Ryssland jävligt mycket om vad de säger. Ja, <laughs> Münchenöverenskommelsen den 13, 30 september 1938 visade att Sovjetunionen hur och på vems bekostnad västländer skulle lösa säkerhetsfrågor och om möjligheten dyker upp kan de bilda en antisovjetisk front. Mycket återstår att lära om västvärldens roll när det gäller att underblåsa nazismen. Särskilt materialet om de hemliga förkrigstidens anglo-tyska förhandlingar sommaren 39, de som inte hävdes. Det är de där papperna som Stalin pratade om, till exempel. Vad är det här för någonting? Är vår historia riktigt riktig eller är det det Anders Lindberg är rädd för? Wolfgang Hansson. Ja. Några av de här människorna, i alla fall, som Wolfgang och och, och Musnäsan och det där. de, de måste, ju liksom, måste nog spela på andra sidan. Alltså, jag tror till exempel att Kadhammar är en sån. Jag är rätt säker på det att Kadhammar är på den bogen. faktiskt. Sen har han låtit jävligt konstigt många gånger. Jag, är jag hoppas det. Sur över, Men jag har kommit på att jag tror att han är... Det verkar otroligt konstigt. Alltså. Ja. Han har ju varit och snokat i rättshandlingar har jag kommit på. Det är det jag söker på. Mm. Faktiskt. Mm. Han har hittat någonting och det följde han upp alltså. Och Det här var så sent som 2003 tror jag. Faktiskt. Mm. Ja... Västvärlden som idag insisterar på att Kiev fortsätter fientligheterna eh, bekräftar sitt engagemang i konflikten och sitt intresse av dess fortsättning. Mord, som USAs, USAs förre president George Bush sa. Så många ryssar som möjligt. Situationen påminner om eh, tillhandahållandet av bistånd till Nazityskland före attacken mot Sovjetunionen. Fram till andra världskrigets första skott hoppades London och Washington kunna försvaga eller förstöra sin främsta geopolitiska konkurrent Sovjetunionen med hjälp av Hitler. Och, och Det där märkliga kriget, eller sit-down-kriget som dessa länder förde mot Nazi-Tyskland fram till början av ockupationen av Frankrike i maj 40 lämnar inget tvivel bland förnuftiga människor om de sanna avsikterna med dåtidens kollektiva väst. Och det har vi framfört då med en dåres envishet att det här var någonting som var ett Hitlerprojekt alltså. Det gällde att komma över de ryska naturresurserna precis som jävla vanligt alltså. Ja, och ingenting annat. Och allt det här med Barbarossa, Helmut Ternberg eh, stjärnan på kryptering, där, Börling och G-maskinen och, och ja, kryptografen och så vidare, och så vidare, och så vidare. och så vidare. Mm. Det sitter ihop, alltså. Det gör ju det. det, gör det. Ja. Men Det är inte alls vidare krypterat längre. Äh. Som vill. Äh. Är Nazistiska det. ledare var också otvetydiga i sina minnen. En av ledarna för den tyska underrättelsetjänsten, Walter Schellenberg, sa direkt att många i rikets ledning ville förena sig med väst och slå till mot Sovjetunionen. Och endast Röda arméns modiga segrar hindrade dessa planer från att bli verklighet. Och vi ska ju ha glasklart för oss alltså, då hade vi varit ännu mer förslavade än vad vi är nu alltså. Så Ja. I detta ljus försöker uttalanden om en viss identitet av nazism och kommunism att lägga, ner, lägga det förment lika ansvaret för krigsutbrottet på Tyskland och Sovjetunionen. Att tysta ner Sovjetunionens avgörande bidrag på Storbritanniens blodiga slagfält av det fosterländska kriget som bröt Hitlers militärmaskin och för att förringa våra befriande krigares bedrift. Det viktigaste resultatet av den stora segern den maj 1945 var nederlaget för de mest aggressiva reaktionära krafterna. Vårt land räddades räddade från fysisk förstörelse många folk av icke-ariskt ursprung som var förutbestämda att försvinna i nazistiska koncentrationsläger eller att bli slavar. Då. de billiga arbetskraften var nog mycket mer lockande än att hålla på att lägga ner fem öre på att förinta dem. Mm. Ja. Segern över... men Man kan väl säga att, man kan väl säga att de förintar dem gärna genom att låta dem arbeta i så... Det var en Tänker annan man. sak. Mm. Segern över Nazityskland och det militaristiska Japan bidrog till den nationella befrielserörelsens framväxt. Kolonialsystemets sammanbrott. Och, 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 eller ja, delvis. Ja, jo, men det kan man väl säga börjar Inte helt totala sammanbrott, men sammanbrottet börjar ju där någonstans i alla fall och skapandet av grunderna för en ny rättvis världsordning under FNs beskydd. Vilket då smög sig kraftigt skulle man kunna säga med vad i handlar om. Idag, mer än 80 år senare, kämpar vårt land återigen för världens fria och oberoende utveckling. Vi kämpar för världens folks rätt att planera sin egen framtid och bestämma utveck utvecklingens väg och riktning. Då alltså. Som andra världskriget visar har ja, en parts anspråk på världsherravälde i det förflutna krossats mer än en gång av vårt folks mod och motståndskraft. Ja... och ja Då kommer ju någon sån här stjärna då. Röda armén, hur hjältemodig den var, var bara ett instrument för bolsjevikjudarnas eh, som satt i Sovjetunionens ledning. Ja, jag vet inte vad man ska säga alltså. Jag vet inte. U nej, bit då det inget biter det där äh, juderiet särskilt hårt på äh, ja, kinesisk militär verksamhet? Stoppar det kulor eller? U vad är det som är kraft vad är, vad är kraften i är det då? Det är de magiska andra. Slänger man pengar då eller trollar man? Jag vet inte. Åh, nej nej. Ja, sen kommer en glädjande bild. Alltså tre snubbar man skulle kunna dricka öl med. faktiskt. Jag dricker inte så mycket öl annars. men Jag skulle ändå kunna dricka en hel del. En middag med dem. Ja, faktiskt. Och, och det visar sig att Turkiet är bekymrat över ja, möjliga, möjlig inblandning av Vitryssland i Ryssland-Ukraina-konflikten. Och, eh, ja... Det visar att... Man, man, man skriver i turkisk press nu alltså att eh, Kiev är färdiga att eh, eskalera det här mer. Och, ja, och vi kommer tillbaka till det. Alltså. Och, och Man utesluter inte då möjliga provokationer av Kiev mot då Tjernobyl, till exempel. Mm, för att kunna anklagar Ryssland och Vitryssland mm, för kärnvapenterrorism. Och eh, mm, ja och, och dessutom så kan man tänka sig att man kommer kunna använda vitryska infiltratörer då, eller nationalister som tränats i Polen och Ukraina. Hm. Ja, och det är värt att notera då att eh, det ja, då och då i alla fall dyker upp information om, i turkisk media, då, om den här uppsåten hos eh, Amerikas Förenta Stater att eh, expandera den här konflikten mellan Ryssland och Ukraina och eh, blanda in andra länder. Inklusive då Polen och Vitryssland. Mm. Och Turkiet har ju återkommande då noterat att trots att man är NATO-medlem alltså, att man stödjer inte de här militära förberedelserna hos sina allierade i blocket alltså. Och man förstår allvaret i vad som håller på att ske alltså. Mm. Mm-hmm. Men det verkar ju vara lite grann som att vi var inne på det där att det verkar kunna bli lite flygfåglar, eller jag på är säga, flyttfåglar. Inte helt möjligt nej. nej, nej. Det verkar så. Det verkar så. Ja. Och gällande det amerikanska valet då så är ju cirkusen, ja det vet man inte ens hur man ska börja beskriva. Vi börjar väl när vi... Nej den är obeskrivbar. Man får bara titta på den. Ja. Ja, ja. ja. Och, och Peskov han uttrycker att de har ingen speciell kandidat för det. Eh, så de då tänker på sådär. Och, och det är klart att eh, ja, demokraterna är mer förutsägbara. Och, och vad eh, Putin sa om eh, Bidens förutsägbarhet. Och, ja det går att säga med alla demokrater. Alltså, de tänker på sig själva helt enkelt. Inklusive oh. Miss Harris. då Och och det här kommer innebära fortsatt tryck på EU-länderna och ja, ytterligare politiska och ekonomiska förslavningar av de här länderna. Och där kan vi koppla tillbaka till det här, för det här har att göra med republikaner och demokrater. Det har att göra med den här postekommentatorns sakta användandet av amerikansk militär på Ja, inhemsk mark. mark. ja precis, Amerikansk mm. mark. Och hur det här gick till. Och det hade just att göra med de här jävla cowboykrigen. Och, och det handlade om de här äh, Clantons då som jagades av sheriffgäng eller sheriffbröderna där då. då. Ja. Och, och, och sen var ju det komiska i det här då det var ju naturligtvis att White Urp blev ju till sist en hjälte då sådär. och skulle han då vara med i Hollywood då. Eller han var ju gammal då. Så, I 80-årsåldern. Och, och skulle vara med och, och så att säga, lägga ett finger med i, i beskrivningen av hur, hur saker hade gått till då. Och, och då dör han då naturligtvis. Så vid, vid tiden för det här då. Då har det dykt upp en jävla fy. Det står inte att läsa där riktigt om man slår det Nej, i Wikipedia det. än. Alltså, men vänta bara ska ni få se. Så kommer, kommer det att komma fram att den här jävla löken från Gotland. Mm. Han är också i Hollywood i faggen där precis i början. Då. Och han är ju så. Lider, tack, er, ja. Ja, han var ju den som grundar då den jävla eh, kommunist. Kommunistskit. Ungkommunisterna ung, <laughs> ung ja. i USA. Ja. Mm, från Gotland. Och han, ju, han är ju över med i de här för förhören Men det spelar ingen roll alltså. Det, nej, nej, det, nej, det, det är ingen... precis som den här jävla löken med, med liksom Det är samma korkade jävla... Mm. Ja. Det, här, när det finns ju faktiskt uppgifter om man lägger ner lite energi alltså. Och Nu är vi på den nu, nu nivån i den här rörelsen. Att vi, vi, ja, det går inte med de där simpla, banala, ja, schablonmässiga förklaringarna. Man måste gå lite... Tänk att White Earp och hans bruscher var inblandade i allt det här. Och, och det, det är ju liksom jättekonstigt. att det var... Och, Ja, som sagt, JP Morgan skaffar finansiering från London. och från Rothschild alltså. och, och, och så vidare. Och, alltså alla är med. Men... Och de använder telegraf. Ja, precis ja. Exakt. Där sitter alltså JP Morgan och telegraferar för det vilda. Jag menar det är ju helt givet att om vi hade 1100 avlyssningsstationer 31 i Sverige. Ja. Då hade de nog fan någon avlyssning på telegraflinan hos såna som JP Morgan. Och hur kom det sig annars, till exempel när Harlan Wolf, då? Var, varvet i Belfast? Varför var det så jävla mycket Det var maskindelar, det var radiodelar, det var fan var hans mormor? Va, vad fanns det för någon gemensam nämnare på allt det här i bakgrunden? Ah, det är samma gamla vanliga igen. Ja... Man förstod nog det här ganska bra redan tidigt, skulle jag vilja påstå. Men hur lyckas det man måste ha funnits de som ja. gjorde det. Ja. Om man nu säger så här, nej det är ingenting. Det är, alltså är ingenting, Absolut ingenting mm. historiskt. Nej. Men hur i helvete lyckas man bli inblandad i precis allting som har hänt genom hela 1900-talets historia en bra bit tidigare också? Hur kommer det sig ens? Slump. Ja, det måste ju vara det alltså. Ja, ja något annat något i finns inte. Ja. Och, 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 och sett, inte för en välförtjäntad ja. svensk i alla fall. Och, och sett då ur ett globalt perspektiv så är det ju i andra länder helt obegripligt hur en jävla familj kan ha ett sånt inflytande över ett land. Mm. Ja, inte ens de, de, de mest råkapitalistiska typerna som finns, tycker det här är en bra situation. Nej. När en familj dominerar ett land så mycket. Mm. Och här är det tyst. Ja, nej jag vet inte. Ja, men de har, de har ju faktiskt gjort mycket bra också. Tänk på alla jag. De har skapat mm. all utveckling. Ja. Resten av världen jublar. Vad sa du? Resten av en... världen ja, men jublar. Kommer nåt på en bra grej, eller hur? Var det? Så, ja. Har vi... ja. Har vi snott detsamma då. Ja. Och om någon kommer på något bra så har vi snott detsamma. Då? Så var det, ja. mm. Mm. Jaha, och han... Ja, Vladimir Putin, där som häromdagen satt och skrev en liten... Någonting i en bok till en liten judotjej där. Han satt i judodräkt också. Jag undrar vad det var för någonting om det inte hade med judo att göra. Jag kanske hade med uppfostran av människor inom judosporten. Mm. Man kan ju säga att judon har i den i alla fall i egenskapen att det handlar om ett jävla nötande alltså. Du måste ha lite karaktär och disciplin om du ska bli någon jävla bra i det där. Och nu när de är liksom fjärde generationens tekniker, då, då blir det ju liksom jättesvårt. Alltså. Då måste man vara ännu flitigare. Mm. Det handlar kanske om själsdanande verksamhet, kanske karaktär och moral, högre värden, ansvar. Främst för sig själv, men genom sig själv för andra. Ja man kan väl säga att lära sig att slåss utan att vara en mm. känslomogen människa, det är ingen bra kombo. Nej. Nej. Och den förre ordföranden för ja, DDR kan man säga, om Krans. krens mm. cool. och han fick en fråga om den nuvarande geopolitiska situationen i, ja, vad ska man säga, är till Deutschland i fredags då. och, och ja, Sammantaget då, eller... Han sammanfattar den geopolitiska utvecklingen efter Berlinmuren. Och, och vi kommer kom, vi kom ju tillbaka till det här hela tiden och vi har ju alltid haft en rätt så annorlunda syn på hur utvecklingen har gått och till och varför framför allt. Och, och det kommer vi se. Alltså, det fattar ju vem som helst. att när Bofors säljer krut till DDR. Och, och risken är alltså att de använder det här krutet och tillverkar ammunition som de ska skjuta på svenskar. Mm. Mm. Och det där blev ju jävligt pinsamt alltså. <laughs> det ser ju lite dumt ut onekligen. <laughs> Jo, det är fan vet du. Ja, Det är antingen kanske jordens mest imbecilla människor som är i farten eller också är det några som är kanske inte riktigt så moraliskt skickade som man hade föreställt sig att de borde vara i alla fall. Mm. Det, det ja, är ju kan det. Alltså. Det Ja. Och han säger då att på slutet av Sovjetunionens era där och fallet för den här, vad heter muren då? Mm. Eh, vad fan heter den? muren? Berlinmuren. Berlinmuren heter den just. Mm. Så är det. Och, eh, och slutet på det kalla kriget. Ja, över världen. Så hade ju många hoppats att det skulle bli en eh, frisam framtid och så vidare. Eh, internationellt och mellan länder. Och, och ja. Hur blev det? Ja, så egentligen? var Det Det var mycket ja. blomster i tidningarna. Ja, när det, ja, visst, och jag, och, ja, det var konserter ja. och grejer. Ja, och Krens säger så här. Jag, jag har allvarliga tvivel på om huruvida det kalla kriget egentligen tog slut. Och Det här kalla kriget han pratar om det är samma kalla krig alltså som gynnade någon part mer än vad deras förbättrade affärsmoral gjorde. Ja. Så. Mm, så var det. Mm. Och säger man så ja då kan man ju säga så då, då. var ju det fortsättningen på kalla kriget var en förutsättning för att de skulle kunna bibehålla sin affärsmoral. Ja, har du gjort av Måste du göra det liksom. Ja, sådär och, och, och så. Och den här konflikten då mellan socialism och kapitalism som vi just pratade om angående då tackar Karlsson i Hollywood och så vidare. Och i Europa. Den tog slut men inte då de amerikanska insatserna för att bli den dominanta världsmakten för att eliminera Ryssland som en ja, huvudspelare, en stark makt då, och förhindra goda relationer mellan Tyskland och Ryssland. nato doktrinerna alltså hålla Tyskland nere för att hålla Ryssland ute för att NATO ska kunna vara inne det där ni vet. ja och eh, Ryssland är ju för närvarande under ruineringsprocess då inom situationstecken. Så USA ska kunna vända sig mot Kina. Och ja, vad ska man säga? Ja. Han, han kanske inte vet att systemet är skuldmättat. Nej, han kanske inte vet det. Nej. Nej. Men Kina vet ju. Eller det. också eftersom man dammar av det här nu så kan man säga att han eh, spelar med helt enkelt. Så kan man säga. Så kan det vara. Mm. Ja, absolut. Och sen var det konstigt då, för det här är Dmitrij Medvedev. Det är hans mm. kontor där på Telegram förstått. Då. Och eh, ja, the goals of the special military operation will, will be achieved. Och sen lägger han upp då en bild på ett mugshot på, på Donald Trump. August, 24 augusti 23. Och, och, och där han skrev då now, he's already won, now, now, alltså, now, nu, uh, he's already won, he's, if he isn't assassinated. Mm. Ja, det verkar ju inte bättre än att uh, Donald Trump erkänner själv att det här är någonting han är uh, medverkande till, alltså att han faktiskt är då commander in chief och Mm. Ja. Jag vet inte vad ska man säga. Man kan säga att det drar nog ihop sig till att fler och fler ska förstå att det är så. Mm. Ja, men det måste ju vara oerhört frestande att göra ett sånt där stort valfusk om det skulle stämma. Ja, visst. <laughs> det är klart. Va? Ja. Men då kan man väl säga att det kallar, kan man i alla fall kalla för en riktigt dumstrut man sätter på skallen då. Ja, det får man en tillstå i så fall. Ja, det kan man ju säga. Det går, det går väl knappt dummare. Om han nu är in chief och, och den amerikanska militären, alltså den här målen med den här speciella militäroperationen som Medvedev uttrycker det ovanför. Ja, det är också en SMO alltså. Special Military Operations. alltså Det är inte bara Ryssland som gör en sån, utan... Det, här, uh, det får verkligen hoppas att det är för nej. det måste vara koordinerat om nu det finns en sån här djup och den ska motverkas och plockas så Det kan inte ens vara på något annat sätt. Nej, och, och nej. det enda som man, det, men det... man kan säga i det sammanhanget är ju det att Eller en sak man kanske ska säga i det sammanhanget ska jag väl bättre uttrycka det som Det är ju det här att det måste tas i lagom delar, det måste anpassas till det rådande opinionsbildningsklimatet. Det måste vara så att säga möjligt att metabolisera intellektuellt alltså. Smälta och foga in det i den egna tankevärlden så det passar. Alltså. Det är det. Mm. Ja, just det. Mm. Mm. Och måste, det måste finnas någonting vi kan fästa på. Det är därför liksom, oh, det är ingen större idé att med det börja prata om iva Grey, liksom. Det Ivathor det, nej. Nej, nej, Grey. <laughs> Men vi kan göra det för en liten ja. exklusiv skara. Ja. Och, och mm. den här äh, konstiga historien med Kursk och det här. Och, och det verkar ju vara något väldigt sinistert i görningen här. Och det, ja. Det verkar vara sådana massförstörelsevapen som är planerade då som blir att skjutas mot Ryssland från Kursk då de kommande dagarna. Och, och, eh, vi får väl liksom inte kanske spekulera vilt, sådär, men, men, men vi kan ju säga så här... Ytterligare ett tillfälle som det skulle vara ganska så bra att ha amerikansk uran. Man kan ju ha behållit lite sånt amerikanskt uran menar jag. Man behöver ju inte ha sålt Nej. allt. Man säger man har sålt allt och sen så... Visst. Mm. Mm. Det är som sagt, det är, man får tänka på i flera dimensioner i de här sammanhangen. Det går inte bara att prata om dimensioner och frekvenser. Och sitta och lalla liksom. Man måste ha. Nej, då är det bättre att prata om alternativa. <laughs> ja, man, man måste ha lite realia i allt det här också. Alltså. Mm. Sådär och eh, ja, NATO tillhandahåller alltså och det här kommer alltså att ske inom några dagar eller veckor, inte månader alltså. Vi, vi har åtta veckor på oss alltså nu. Ja, och eh, give or take några dagar då. då. Så Och Nato tillhandahåller vapen, bärare, logistik, övervakning, luftrum, luftrumsskydd eh, ja, och eh, ja, eldkraft i övrigt då för ja, nästan 300 miljarder dollar. Och eh, ja, de vet ingenting om vad som händer på marken i Kursk. Vad bra. Det tror ja. jag Det tror jag på. Ja. Mm. Helt övertygad om att det är så det går till. Mm. Det är som att säga att jag har definitivt eh, tänt upp Infernot. Alltså Dantes Inferno menar han då naturligtvis. Men eh, jag vet inte var rö röken kommer ifrån. Ja. Faktiskt alltså. Jag vet inte, det är så dumt. Men... Det är som sagt, han gör ju Kreml en jättetjänst, alltså Zelenskyj. Han bara matar in saker i det där. Och det, blir bara, ja, men det här är ju världens genom tidernas största avrustningsprojekt. Nedrustning, alltså. Avmilitarisering. Mm. Ja det är väl ingen som har missat att västvärlden skriker om att de har ammunitionsbrist. Mm. Ja. Samtidigt, samtidigt som vi får oss till livs att ryssarna de producerar. Mm. Så de klarar sig. Alltså. Ja. ja. Och vi kanske inte ens ser slutet på september innan kärnvapnen släpps iväg mot Ryssland, Kina, och Iran och Nordkorea och kanske till och med Turkiet och Pakistan. Ja, det låter väl inte orimligt. Och jag är som sagt inte helt säker på att inte en del andra ska ha sin släng av Men Nu kan man ju se det så här också. att Om man ju har haft de här under tummen då i give or take 40 bast. Mm. Så, så kan man väl inte kanske lasta de här då. Det är kanske inte någon stor idé att slänga bomber i skallen på. Om, om man har redan kontroll på topplocket så behöver man väl kanske inte bomba befolkningen? Nej, då är väl det, det är behovet förbi. Antar jag. Ja, sådär. Det är ju ingen revolt eller sånt där. Jag menar, Vi behöver ju inte rösta och tänka på såna där detaljer. Det, det, det är ju liksom... Nej, det är ju inte så. Vi kommer få förvaltningsassistans. Vi, vi klassas inte som tillräkneliga, helt enkelt. Det här handlar om folkbildning. alltså och Vi har en del folkbildning att ta tag i. För den här situationen i det här landet där ingen annan jävel kan förstå hur man kan låta en familj ha skaffat sig sånt inflytande över landet. Det är ju precis som Conny säger, det spelar ju ingen roll. Det är, ju som, det är så värst, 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 värst. Liksom. Mm. Det är ju som löjligt. Ja, det är bortom löjligt. Det, det, mm. det här landet har bara en fråga adressera. Vad fan ska vi göra med familjen Wallenberg? Varför har vi inte gjort något? Nej, och, och det väl, kan man väl säga så här... Eh, svaret på det, det står ju och faller med om någon annan redan har gjort någonting hit eller dit. Mm. Och att vi har fått signaler om att det är så redan 2019 till exempel, fick vi det ordentligt öppet. Tycker jag nog man kan säga. Ja. Absolut. Ja. Var det inte klarskrift på, på väggen kanske? Så, men... Nej. nej, nej men, ja, ja. men för den som lägger ner lite tid och energi på det här så, så jävla krångligt är det inte. Här. Mm. Och det verkar som att man tar och, och, och dammar av hur många gamla ja, trotjänare högt upp som helst. Alltså de verkar ju ha varit med väldigt många. Men det har ju inte varit möjligt att göra någonting åt det här alltså. Mm. Och, och, Nej, utan informationsrörlighet så. Mm. Det är ju det, du måste ju få ut information till ja, den stora massan av folk. Ja. Också. Men det, var andra, det är ju heller ingen större idé att skicka ut information om inte intresset finns. Nej, det är också, faktiskt. Ja. Faktiskt alltså. Faktiskt. Mm. Jaha, och eh, jag tog den här av Niklas då vi lever i en tid där våra ekonomiska system, system styrs av en finansiell elit. Skydden av en teknokratisk fasad och centralbankers skenbara oberoende. Ja, Ja, vad skulle hända om någon inifrån sa till? Ja, det skulle nog gå åt helvete ganska snabbt för den personen då. Han hade dött. Mm. Ja, det är ju så. Mm. Mm. Han hade allra minst blivit socialt oaccepterad i alla fall. Ja, det hade han blivit. Mm. Så. Mm. Ja, det där är ju lite sådär speciellt alltså. Bra att känna till och läsa igenom och kunna det där alltså. Och, och dags att tala klarspråk. Ja, framför är det nog att dags att klara ut begreppen lite mer. tydligt, Tydliggöra till ingens ordning i verksamheten. Och den bollen ligger hos oss. Alltså, de här människorna är för hårt inpantade i systemet. Mm. Det är som jag sagt några gånger innan. Om de inte de upp uppe och pratar om de här frågorna så får vi här nere börja göra det tills de inte kan låta bli längre. Det är på avstånd. Ja. Oss Alex Schulman är, är ju lite lättsammare i scenen än de här geopolitiska tungsinta sakerna. Och, och han pratar naturligtvis om viktigt då. Det verkar mycket roligare att bo i galna Norge. Det handlar om det där prinsessbröllopet alltså. Och, och mm. jag vet inte liksom. Jag, jag vet inte. Alltså han, blir ju så... han framstår ju framstår som en riktig lätting när han skriver så här. V vad är det att bry sig om? Nej, liksom? mm. det fattar jag att du inte har. Men, men, <laughs> men, men, men liksom... Ja, nu är det alltså äntligen dags för bröllopet. Hela Norge pratar om mig. Jag har väl dragits med som alla andra. Eh, ju mer jag läser om brudpar, desto mer avundsjuk blir jag. Denna sanslösa galenskap. Svenska kungahus har förstås sin alldeles egna tokighet. Det är undligt och världsomvänt, men ändå. Ganska normalt. Kung och drottning med rätt normala prinsar och prinsessor. Som alla får fungerande barn. Nu vet inte jag vad han snackar om. Alltså. Jag tror att... Eh, vad hette han? Walter Sommerlath, va? Eh, ariseringsprocessen. Jag tror att... Coburg eh, Gåta, prinsessbröllop. Prins Bertil, Gustav den V, rättsröteaffärerna. Torsten Notin. Jag tror jag kan räkna på en stund alltså. Ja, ja, det kan du. Det vet jag att du kan. Ja. Jag tror faktiskt alla som tittar på detta vet att du kan. Det. <laughs> <laughs> ja. Men det måste ju uppenbarligen. Ja, visst på. alltså. På den norska. Det är ju ja. som det är. På den norska sidan ser vi något vi annat. Och, och, och Det här är inte några vanliga småtosserier. Det här är dårarnas slutliga sammankomst. Norrmännen är inga turister i galenskapen. De tar det här på allvar. Det märks tydligt. De är här för the end game. I medierna omnämns Durek rätt som schaman utan några krusiduller. Det är numera så det bara är. så. Killen är schaman och måste tituleras så. Han är trollpräst. Ja. Eh, vad är det med det? En magiker som kan prata med andra. punkt slut. Eh, jag gillar det med norrmännen, att de accepterar. Ja. Och Han kanske raljerar lite här också. va? Ja. Kanske. kanske ja. Ja. <laughs> och, och, och Om han någon gång i framtiden skulle göra klart att han inte längre är sjaman utan jultomte skulle förmodligen lika få invända. Allra minst Märta-Louise själv som eh, sedan några år gjort klart att hon kan prata med både djur och änglar. <laughs> Ja. I Sverige har prins Daniel sin entreprenörsdag i, i veckan. Professionella nätverkare samlas för att byta erfarenheter på Vinterviken. Snark! En har schamanen och hans flickvän fått utstå viss kritik. Som när han för ett par år sedan vägrade vårdas för sin covid och påstod att en medaljong botat honom. Då blåste det kallt. Och när han i en bok som stoppades i Norge påstod att olyckliga barn kan ge sig själva cancer och att andar kan sprida sexuellt överförbara sjukdomar. Märta-Louise avfärdar kritiken som rasism och säger att schamanen helt enkelt är missförstådd. Ja, och nu är det äntligen dags för bröllop. Alla var där, utom schamanens mamma som gått ut och varna för att sonen är en bluff. Ja, och att han är en fara för Norge. Ja, gästerna skred in och krocken var total. Mellan schamanens följe som klädde sig som någon slags halloweenparty och de stolliga norska kungligheterna som smög runt i sina Arendaldräkter. Bruden kom 90 minuter sent. Ingen vet vad som hände. Vem kommer 90 minuter sent i sin egen vixel? Det, det känns som en långfilm. Och, och, och i verkligheten kommer det också bli en dokumentärfilm på Netflix. Som köpt rättigheterna. Och, och, och som fick ha sin ka sitt kamerateam. Ända in i kärnan av galenskapen. Längst in i mörkrets hjärta. I Sverige hade prins Daniel sin entreprenörsdag i veckan. Professionella nätverkade samlades för att byta erfarenheter i Vinterviken. Snark. I Norge sig en trollpräst in i kungahuset. Det verkar mycket roligare att bo i Norge. Ja, jag vet inte, Ja, det är ju lite öppet mål att skriva en sån där tycker Det gränsar ju nästan på komik. Ja, jag vet inte faktiskt. Det som är lite sorgligt är att den artikeln läses nog mer än många andra. Många, många, ja, många men det, det kanske inte gör så mycket. för kanske Jag kan ju till och med vara AI-konstruerad. I man, om man nu ja. tror på de här uppgifterna om att vi, AI har nått då ett så att säga, allmänt kompatibelt medvetet medvetande om sig som så. Man liksom. mm. vet vad människor tänker och varför i en större utsträckning, eller i en utsträckning värd namnet i alla fall. Och eh, då kan ju vara, om, om det är denna som har gjort artikeln då, då kan du ju vara liksom, då ser ju inte vi, liksom, det, det klarar inte vi av att bedöma. Nej. Det blir lite för det är ju det som menas men det, att åren har kommit så långt nu så det är inte mm. att bedöma längre. Nej. Ja. <hör> och, och nu, sen kommer ju en från Peter Wemblad som jag normalt sett Ja inte högaktad direkt i alla fall. Men, men i alla fall han må ju göra det, det han gör av en anledning så det ska jag inte säga varken bu eller bä på det viset. Men mm. eh, lite sådär alltså det. Ja det handlar mm. alltså inte om korruption det här. Men, men eh, det får man ändå ge vänblad i det här. Lägger han spar inte på Ja, för att en regering ska kunna styra måste den kunna lita på sina myndigheter. Men från biståndsmyndighetens sida får regeringen osanningar till och med i årsredovisningen. På, ja, på utrikesdepartementet pågår ett projekt som mellan skål och vägg alltså, har arbetsnamnet Sluta ljuga. Den som ska förmås att upphöra med osanningar är biståndsmyndighetens sida. Jag vet inte om det går... När det gäller institutionaliserad korruption och mutor av utländska regeringar från utvinningskoncessioner eller koncessioner överhuvudtaget i svenska globala företag. Jag vet inte, går det starkare? Tror du på... Ja, Nej, det var, byrå, det var, byråkratprosa. Det är väl nästan top of the line det här. Ja, det, det, var, det var en rivstart på artikeln. Ja, ja. Den 58-sidiga rapporten var författad av en medarbetare på expertgruppen för biståndsanalys, EBA. Det är en föga känd statlig kommitté med uppdrag att fortlöpande analysera och utvärdera Sveriges internationella bistånd. Biståndspolitikens motsvarighet är den samhällsekonomiska och lite mer välkända expertgruppen ESO, om man så vill. I början av sommaren nåddes departementsledningen av en rapport som avslöjar att SIDA inte är att lita på. E jaha. E jaha. Man låste inte dörren då? Och, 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 utan. Men alltså Sida är en organisation, det är alltså människorna som inte går lita på det. Ja. Men det är, nej, det vet ju inte heller liksom. Mm. Nej, alltså Sida som De har inte haft en bokföring. Det börjar ju med det liksom. Och, och så, så vidare sådär. Så mm. att, men då är det jag, ju bara att lägga ner. Ja, ja, men det är ju det jag säger. Att inte jag, nej, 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 men det menar. jag precis. Det är, så, det är lite som <laughs> det är lite som kompanin här liksom. Mm. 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 Ja. Det är lite häckkärsk. Jag, jag såg faktiskt det igår att de här Sida har ju en egen tidning. Jaha. Vad den nu hette, ja. Men den läggs ner nu. Jaha. Ja, utav mm. regeringen. Ja, det kan man ju tänka sig. Ja, det det, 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 låg... som... det är möjligt att som ja, det som ondgjorde över det faktiskt. Men någon var det som ondgjorde ja, ja. Ja, ja, ja. Men låt oss börja med att förklara varför rapporten rörde upp så starka känslor på UD. Varför har man i samtal med ledande personer på departementet, vad får man höra så ord som skandal och häpnadsväckande? Och varför man måste känna till rapporten och några andra händelser jag ska berätta om i kommande artiklar. För att förstå varför biståndsministern Johan Forssell blivit mer övertygad om att svenskt bistånd inte bara behöver ny inriktning utan måste göras om i grunden. Och, och Man kan väl säga så här att för att koppla på det till det du säger då. Det, det lär ju inte vara de, vara de som har jobbat på Sida tidigare som ska få jobb på den nya sidan. Så blir det inte, nej. Det är svårt att tro faktiskt. Ja, faktiskt. Ja. Det är svårt ja. att tro. Och det här beror på följande. För att en regering ska kunna följa sin grundlagsfästa uppgift styra riket är det helt avgörande med att den kan lita på sina myndigheter, inte minst eftersom myndigheterna arbetar självständigt. Samtidigt som regeringen bär det politiska ansvaret för allt de tar sig för. En bärande vägg i detta förtroendebygge är att myndigheterna lämnar korrekta och rättvisande redovisningar av sin verksamhet i allmänhet och sina resultat i synnerhet. Det viktigaste dokumentet i det här avseendet är myndigheternas årsredovisningar. Alla uppgifter i en årsredovisning ska ha kvalitetssäkras i flera led från avdelningschefer till generaldirektör innan den skickas in, och undertecknas av hela myndighetens styrelse som på heder och samvete intygar att årsredovisningen ger en rättvisande bild av verksamhetens resultat. Och med det i minnet då så kan man väl säga hur många i det gamla SIDA har ens en möjlighet att få ett jobb i den nya organisationen? Det svaret är ju noll alltså. Det mm. borde vara det. Ja. Mm. Mm. Är, det är uppgifterna i själva verket missvisande? Rämnar hela förtroendebygget mellan regeringen och myndigheterna? Och det var just det som EBAs rapport visade. Resultatet i Sidas årsredovisning stämmer inte. Rapportförfattaren, en utredningssekreterare på EBA, har tittat närmare på det avsnitt i Sidas två senaste årsredovisningar som rör en av myndigheternas mest prioriterade frågor, att skapa jobb och, och, och sysselsättning i utvecklingsländer. Och det hör ju hur det låter, va? Vad va, va kan det bli liksom? Ja, ja det är ju jättekonstigt. Bara under 2022 betalade Sida enligt rapporten ut sammanlagt drygt 7 miljarder kronor till biståndsinsatser, där sysselsättning var huvudmålet eller ett viktigt delmål. Men av 12 granskade resultatutsagor fann EBAs utredare att uppgifterna i sju av dem inte ens stämde överens med de källor som årsredovisningarna hänvisat till. I årsredovisningen för 22 skrev till exempel Sida att ett projekt i Palestina hade rätt till 6900 skapade och bibehållna jobb. När Eva gick till källan för det här påståendet, då, så en strategirapport som i sin tur hänvisade till ett programdokument, fann man förvisso samma siffra men i primärkällan framgick att det enbart handlade om bibehållna jobb, inte om några nya. Jaha. Det var till och med vad jobb som försvann faktiskt. Eva valde därför att göra en djupare granskning av tre insatser som genomförts i Zimbabwe, Etiopien och Tanzania. Dessa tre skulle enligt Sidas årsredovisningar lett till 124 000 nya arbetstillfällen. Nästan 90 procent av det samlade resultatet är biståndsmyndighetens sysselsättningsprojekt. Bara projektet i Zimbabwe som uppgift att skapa ett jobb i den gröna sektorn skulle enligt red... gröna alltså enligt redovisningarna varit så framgångsrika att antalet arbetstillfällen motsvarade runt 2 av det totala antalet anställda i hela landet. Ja, alltså, varför tar man inte in mer sida då, så när de är så där duktiga? Ja, vi kan men, behöva sida i det här ja, men Det tror. kan du ju det fan på. Alltså, ja, vi behöver en annan sida i alla fall. Mm. Mm -hmm. eh, den fördjupade granskningen visar att även dessa resultat var missvisande. När utredaren kontaktade Sveriges ambassad i Harare Vi kan veta att de 67 500 gröna jobben i sin pub avsåg programmets målsättning, inte det verkliga utfallet. Det finns ingen grund i utvärdering eller rapportering för att skriva att programmet bidrag till 67 500 kvinnor och ungdomar har fått jobb, skriver EBA. Även, ja. även i Tanzanias fall var det som beskrevs i resultatet ett, i själva verket mål eller förhoppningar, en uppgift om 17 000 arbetstillfällen som Sida publicerade i sin kvalitetssäkrade årsredovisning visade sig ha sitt ursprung i ett dokument som skrevs innan det aktuella biståndsprogrammet hade startat ens. Ja. I Etiopiens fall blev felaktigheterna närmast komiska. De redovisade framgångarna för ett jobbprogram för kvinnor och ungdomar som var så stora att projektet förärade sin eget avsnitt i regeringens budgetproposition för 2023. Och Det byggde i själva verket på en felskrivning. Vid en mejlförfrågan till ambassaden i Etiopien uppger ansvarig att informationen som angavs i strategirapporten 2020 och sedan i årsredovisningen 2021 var felaktig genom att en nolla för mycket hade letat sig in i texten. De 40 000 jobben skulle vid tidpunkten för rapporteringen i årsredovisningen varit de 4 000. Då. Mm. Ja. Som sammanfattar sin och fördjupade granskning. Ja, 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 följande granskning av SIDAs redovisade resultat med att ingen av dessa ger en rättvisande bild av vad insatserna åstadkommit och att rapporten snarare underskattar än överskattar kvalitetsprogrammet i, i, i rapporteringen. Jaha. Ja, men så förstod jag det också. Ja. I samtal beskriver ledande personer på utrikesdepartementet biståndet som ett svart, en svart låda. Johan Forsell använder nyligen begreppet Parallellt universum i en intervju med Kvartal 1680. mångbiljardbelopp slussas årligen ut till olika aktörer som i sin tur ofta förmedlar vidare i åtskilliga led innan pengarna förhoppningsvis hamnar där de är tänkta att användas. Jag kan säga direkt, jag tycker att det här Non-Violence Project det verkar vara en jävla bra grej att ha under internationell styrning. Mm. Inte mig emot. Ja, men alltså då får man väl skicka runt folk och kolla hela tiden. Vad fan gör de här lökarna för något? Yes. Och det fattar väl vem som helst att då blir man inte världens mest populära människor när man kommer på de platserna. Men det får man, mm. det får man liksom, ja, klara ut med statsledningen och annat. Så här kan ni inte, vi har, ni får inga pengar från andra länder om ni håller på på det här viset. Alltså, då är det färdighaft med det helt enkelt. Alltså det, alltså det, det finns starka röster i Afrika också. för, mm, för att mm, att mm, All den här jävla hjälpen gör dem hjälplösa. Ja, ja. Det tar ju bort all egen drivkraft. Mm. Alltså det, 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 det korrumperar mm. deras länder. Så de är medvetna om det, ja. det. det Många ja. Mångmiljardbolag slussas årligen ut till olika aktörer som i sin tur ofta förmedlar dem vidare i åtskilliga led. Innan pengarna förhoppningsvis hamnar där är tänkta att användas. Och, och det gör de alltså inte. Det är själva grejen, principen bakom. Ja. Det Det är därför det ser ut som det gör. exakt. Alltså, all information är utspridd och filtrerad i flera steg och på varje nivå har man starka drivkrafter att tvätta bort fula fläckar. Men hur de faktiskt används och vad de åstadkommer är närmast omöjligt för regeringen att få grepp om. All information är utspridd och dessutom filtrerad i flera steg och på varje nivå alltså, har man sådana starka drivkrafter att ta bort. Och, och som whitewashing alltså. I något slags mänsklig mening är det begripligt att falla för frestelsen att försköna verkligheten. Det krävs stark karaktär, närmast självskadebeteende, för biståndets fotfolk att erkänna tillkortakommanden som i slutändan kan leda till att man förlorar pengar, jobb och existensberättigande. Inte minst när man dessutom är övertygad om att det man ägnar dagen åt är gott och betydelsefullt. Men SIDA och uppenbar så dåliga skyddsmekanismer mot önsketänkande att det fortplantar sig hela vägen in till generaldirektör och styrelse. Biståndets svarta låda är snarare ett svart hål och dessutom i vårt eget universum. Och, och där får man väl säga att eh, Peter Wennblad eh, gjorde vad han skulle alltså. Så kan man säga. Det gick inte att missta sig på om han var positiv eller negativ till sidan. Det var helt Nej. Ja, faktiskt. Ja. ja. Och, och jag vet inte. Det är bra söndagsläsning för någon som läser Svenska Dagbladet, antar jag. De kan nog fan behöva det. Det är därför de publiceras det. Ja, det, det kan man väl säga. Det, det skulle man kunna misstänka i alla fall. Mm -hmm. och, och det klarar de säkert av att räkna ut. Det är nog inte möjligt. Nej. nej. Bland riksdag... De märker nog att det ändrats en del lite tonen, va? Från... Mm. Media, no. mm. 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 Bland riksdagsledamöternas innehav redovisas ett större spann av aktier. Några av dem är dessutom i företag de som kan anses kontroversiella att äga. Som på sav på grund av sina intäkter från vapentillverkningen eller Betsson som är stora inom kasinospel. Ja, jag vet inte. Vad man ska säga. Jag vet inte om det är så lämpligt att riksdagsledamöter har aktier. Aktier det kanske inte är det. Nej det kanske inte är det. Jag vet inte liksom. Mm. Hur det är det ens möjligt? Vem kom Nej, på den jävla faktiskt. bländande ja, ja. idén alltså? Va? Vem kan ha kommit på den idén? Och, alltså, det måste ju, och, och den i alla fall tyckte inte att det här var någon nackdel i alla fall. Nej. Nej det är ju ganska så uppenbart. Man kan, ja. till med, det, fanns, det fanns ju faktiskt en gång i tiden där det, det var liksom inte ens, ens aktieinnehavare de som satt i riksdagen. De ägde ju för fan företagen, de hette Wallenberg ja. i början av 1900-talet. Ja. De var inte ensamma, det fanns andra också. Ja och jag vet inte vad, man, man skulle kunna säga att det för väl kanske är möjligen tankarna till att det här är något konstigt alltså det här och sen dessutom det här med A och B-aktier. Behöver man ju inte äga så många kanske bara några få procent så spelar det ingen roll. Mm. Och så vidare. Jag vet inte kan det vara upplagt så härifrån? Det ser lite småriggat ut när man tittar på det. Det, ja, men det gör ju det, det eller hur? Ja, ja visst absolut. Helt ja. klart. Det är ju helt klart konstruerat i alla ja. fall. Det kan man ju säga. Det, ja. Och Återigen så vill jag tacka AI för det här benägna biståndet med alla de här Korta reelsen med kroppen, nu har, in, nu har de kommit på bröstkorgen och rörelseförmågan mellan revbenen. Så... Hur då serratusmusklerna sitter i förhållande till det här, hur man blir stel i bröstkorgen och hur det påverkar andningen. och spelar det ingen roll hur du konditionstränar. Är du still i bröstkorgen kommer du inte kunna dra in och luft för lungorna kan inte vidga sig. Och dessutom trycks magen ner. Så de här eh, handtagen på sidorna där. och Det här var ju många veckor sedan jag förklarade för dig vid köksbordet faktiskt. Kommer jag ihåg. Men och, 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 nu har jag i alla fall AI tagit sig dit och ja måste ju säga att den är jävligt bra på att göra såna här bilder och grejer. alltså så. animationer. på... Ja, Det är duktigt, alltså. Duktig AI. Liksom. Ja, Duktig AI. Så, alltså. ja. Välprogrammerad. Ja, faktiskt. alltså. Mm. Och, och Det är hemskt att se hållningen på människor idag, tyckte och Sundqvist. Det är ju lite grann det där med posture på engelska. då. Alltså, det är mm. Faktiskt, alltså. Och, och, han undrar om 15 minuter träning vinner över 8 timmars stirrande böjd över en skärm. Ja, nah, men man får nog fan räkna med en timmes aktivitet om dagen ska man nog lägga på det. Men det behöver ju inte ligga med maximal anspänning i timmen. För man, där får man ju mäta lite grann. Man märker ju när så säga, det neurologiska påslaget har blivit för stort. Då brukar ju dagen efter, den brukar ju vara någonting som Ja, man blir nästan religiös. Mindre angelägen. Man blir nästan religiös alltså. Man, man förstår den pedagogiska effekten av aga liksom. Mm. Ja. Det här var ju konstigt, det här med Graf ser b Ja, de har tagit bort den. Den har de tagit bort, ja. Mm, det där var de inte så populärt. Men Graf b var ett skepp i alla fall. Och jag tror det var Montevideo hon låg i. Så har jag för mig. Mm. Och okay. Den här fartygsskepen, han var en jävla ärans man alltså. Han var beundrad över allt den här jävla båten kom. Alltså, de ville fan inte... Han var inte, inte nazistisk lagd om man säger som så. Alltså. Mm. Okay. Och det där är något konstigt med den där. Och Jag har faktiskt undrat lite hur... De, han, han åkte ut och sänkte båten själv också för att den inte skulle falla i fiendens alltså, mm. händer. det tog livbåten därifrån. Idé, ja. ja, visst. Vet du. Det tog med sig en mm. nyckelbesättning då på 8-10 man. Ah, åkte ah, ut och sänkte skiten. Och sen så... Ja, äh, men det, han var det liksom... Lade. Ja, visst. Och hade vit uniform. Då, hardcore, så, ja. Det, ja, ja. Så inhettigt alltså. Ja. Mm. Det, det går att läsa om det där. Alltså. Jag tror att numera finns det nog till och med på, på wiki. Alltså. Det gjorde det så mm. Och den här miljörörelsen eller klimatrörelsen. Nu går ju sådär. Alltså, gigantisk fabrik. Står fabrikslokal som tror mig Mo i i Norge alltså batterifabriken flyttat till USA förtvivlat. Den här har aldrig öppnat Nej. Nej. vet du 2,6 miljoner. Jag har länge med kommer ta det Det är en skrotad batterifabrik i Vasa också. Ja. Också SVT. Ja. Samma dag nu. Där hoppar statsdirektören på Indien och Kina istället. Ja. Mm. Nej, jag vet och det är också den, den fabriken går också till så tydligen. Ja. Batterifabriken har ju Wasafickan. Ja. Mm. Ja det där är lite sådär alltså. svenska kommer nog förvänja sig hur både det ena och det andra här alltså. Ja alltså det är, det. Fan, det är stora utrymmen alltså. Mm. Vad fan ska de användas till? Ja det kan man fan fråga så är hörru. Men å andra sidan så har man ändå byggt upp det där för någonting så det ska nog användas. Ja, ja, att det ska användas. Ja, men alltså, vad det är är helt ska inte, man ska göra ja. med det är ju lite... Mm. Ja. Vi lär ju få reda på det, inte mer med det. Och ja... Jag la upp en eh, länk till angående Ericsson och Storbritannien då. Historien, deras egen alltså så det behöver man inte liksom... Mm. Så. Sen finns det mer naturligtvis det här och samarbetet då mellan Eriksson och Nobel upphör 1896 då. Och då klev man i Ryssland också för skull där. Och, och, ja, Men Eriksson startades ju 1876 alltså. Mm. Ja, och, och frågan är ju det här med teknologin. Alltså, hade de fingrarna på saker redan då Montreux, alltså Kanske ja, hade de kommit över saker redan tidigare i samband med sin verksamhet med Ostindiska kompanier. Opiumaffärer och annat. Ja, de var ju så här. Mm. Vem vet vad de upptäckte och hittade? Och ja, det vet fann. man ju inte. Nej, så äh. vill de inte tala om det, men de är inte kända för att tala om allt de gör. Det har de aldrig varit. Du, en annan sak som jag såg här. Var att 29 började man tillverka en ovanlig produkt för Ericsson. En totaliseringsmaskin för hästkapslöpning. Jag slog aldrig upp det alltså. Vad fan är det för något? <häst>, bara man ser ordet hästkapplöpning så känns det ju ja. som att... Va, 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 så, va, en totalis tot, to, totaliseringsmaskin? Är det en, en totomaskin då? Eller vad, spela, ja, det, spela det, det, på det är så mina tankar går. Det, det det spela på toto, det är ju något med Man kan inte göra vet Kan inte du slå det då? Totaliser totaliseringsmaskin. Det verkar ja, ju konstigt. För din ja, men jag har hela även på tangentbordet. Ja, ja, jag vet hur det ser ut. Vad sa du? Totaliseringsmaskin. Men vad är det för någonting? Tänk om det är en spelmaskin för hästar. Det vore ju just jävla... Det skulle inte tjäna oss några pengar på att spela på hästar. eller Den ska vi ha. Ja. Uppfinner någon något bra så snor vi det samma dag. <laughs> Jag vet inte. Jag tycker det var jättekonstigt. Alltså. Totaliseringsmaskin matchade inte något dokument. Nej. En ovanlig produkt för Ericsson, en totaliseringsmaskin för hästkapplöpningar. Det berodde på att sådana maskiner hade legaliserats året innan. Det fanns en enorm efterfrågan. Alltså det Alltså, skulle kunna vara något med spel. Alltså. Det skulle kunna vara... Toto är ett system för spel vid hästkapplöpningar. C -totalisator. Ja. är totalisator. Det har någonting med det där att göra. Vi ska inte sitta här eller kanske rila och detta. men det verkar ju dra oss åt det hållet. Ja. ja. Och det här ja, var, vet svenska. du, du vad? Det mm. var ju många som hamnade. Det är det. Ja. Det är det. Svenska solbok, ordbok. Toto. Eh, något var vardags, vardags totalisator, även totalisatorspel. Eh, Totomat to senare, leden efter mönster och sådana ord som automat, tankomat, dataterminal vars huvudsakliga användning är spel mot totalisator. Det är Svenska akademins ordlista. Jaha, <laughs> det var ju konstigt alltså. Ja, jätteskrivet. Ja, och, och vet du, den, den här kom ju i tid då. Eh, ja, det står ju till och med så här. Eh, att 29 alltså började tillverkningen av en ovanlig produkt för Ericsson. En totaliseringsmaskin för hästkapplöpningar. Och det berodde på en enorm efterfrågan. På, på den här då. Och, och trots kristider fortsatte Ja, Ericsson... 29. 29 ja, just det. Mm. Och vilka var det som gjorde det? Det var JP Morgan och de här som drog bort likviditet från finansmarknaden för att komma åt. Inte och minst kriger. för att sänka kriget ja. Mm. ja. Just det. Så. Ja, tänk vad konstigt. Då, trots kristider fortsatte Ericsson Telefon att expandera under 30-talet. Trots att det gick så dåligt. Det var ju konstigt. Uh -huh. ja. Jättemärkligt alltså. Det är motgångar, stiger lyckan fram. Ett, mm. Ja Telefonledningen kanske. Jag vet inte. <laughs> ja, just... <laughs> ja. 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 ja är... P4 Malmöhus eh, enligt Ove Norberg. Då, så har man riggat det så pass så gör man nog klokt i att smyga med dig och, och... Hur gör man en revision av den här verksamheten förresten? Riksriggen. Och, och det står så här. I smyge har Riksriggen kommit på plats. Och, och, och det, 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 det är liksom. Nu ska det borras i Skåne för framtida koldioxidlagring. Alltså. Hur, hur gör man en lagrinventering på den där? Ja Berättar ja. du? Nej ja, jag har ingen aning. Och vad händer om man lagrar mycket in där liksom då så får man mycket ränta? Eller vad fan händer liksom? Ja du. Är... Ja. <coughs> ja. Outgrundliga är kolodik, kolonplexilagringens vägar. Ja precis. Och Tucker Carlson, alltså kommunistiska Hollywood som vi började med, JP Morgan tappade greppet senast när han började telegrafera från England. Och jag la upp en länk till Ike Clanton och det handlar om de här cowboykrigen. Det handlar om Posse Comitatus Act. Det handlar om att man inför den här Ranger-funktionen, alltså det som numera kanske kan liknas lite grann vid National Guard i det här och de får samarbeta med marinkåren idag. Mm. Donald Trump träffade de här National Guard häromdagen. Av någon man. anledning. Ja. Och vi, och visste, visste, visste man inte bättre skulle man kunna tro att den här serien som går på Netflix nu. Om White Earp och hans brorsor där. Att den är, de här sex okay, av, sex att den är gjord. Med avseende på vad som händer just nu och de här problemen som presidenten har haft att handskas med det här. Att man inte får sätta in reguljär trupp i eget land och så att säga. Och vi mm. hade ju en tillställning där som åstadkom den effekten ja. lustigt nog. var väl det där konstigt de fick ju knappt några straff Eller de här militärerna. Nej. Det var det. Mesterton och Rapp och vad fan de hette. Uh, Mäster Davar var kapitän, ja. Och så tror jag det var en och på en till. Då, så. Ja, men det här var ju konstigt. Det verkar precis som det var riggat för att se till att man inte kunde använda militären mot den egna befolkningen. Mm. Mm. Utan, men det är ju en sak i USA kan man ju säga då, för där är då militären satt att vakta konstitutionen och eller den konstitutionella ordningen och mm. befolkningen. Men så har vi ju inte det här landet. Nej som vi inte har någon konstitution. Nej äh, så... här har vi politiska utnämningar till och med på... från överst uppåt. Jag tänker jag Ja, inte det konstigt. Men vi, vi, däremot har vi en väldigt opolitisk militär. Ja, det är klart vi måste få det. Ja. <laughs> Oh. Få ihop den ekvationen då. Ja det Vad sa du från överst uppåt? Oh. Det är det politiskt tillsatt. Mm. Men vi har ingen politisk militär. Nej. Hur i helvete går det ihop? Ja, det får du fråga Svaret är att det gör inte det. Nej. Det går bara ihop i huvudet på svenskarna alltså. Ja. Ian tror jag ja, i alla fall att det var Lucky Luke som tog hand om det där och, och bovarna hette Dulton istället. Ja, det kan man kanske <laughs> nästan säga faktiskt. Bröderna Dulton. <laughs> ja, det var i alla fall lite snack om Och nu är jag alltså Wells Fargo i blåsväder därför då visar det sig då att det verkar förekomma en massa penningvaskning i, i de här bankerna och det är blåsidentiteter, alltså kinesiska studenter som spelar eller tvättar pengar eller vad de håller på med. Liksom. Mm. Mm. Och, och det där, alltså Fiktiva identiteter, ungefär som de här som inte hämtar ut passen i Sverige. Men nu, om, om man tappar kontrollen över det här från den djupa statens sida så kan man ju säga att fältet är ganska fritt för att finansiera annan verksamhet och då kan inte precis djupa staten klaga. De kan ju inte gå ut och säga att de har tagit över vår bedrägerifinansiering. Nej, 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 så går det, det är inte. Jag. Säga, det, är, nej, det är som att gå ut i ett val och säga att de fuskade, de snodde vårt fusk. Ja. Och då kan man, man nästan säga så här, fysk fysk om då. man tar den här de, institution, de institutionaliserade eh, ordningarna eller gångarna då i det här så kan man ju säga så att Forsell och hans polare då de där rör sig med ganska stora belopp. Alltså det är bara för att sysselsätta barn och kvinnor i utvecklingsländer, så får i tre länder, så får de sju miljarder spänn. Liksom. Mm. Så, så det, är, det är ju ganska substantiella belopp. Så där. Alltså, ja, då, det är många ja. nollor siffror. Mm. Mm. Vi vet ju inte. Och alltså, det här gör ju sammantaget då att vi har ju liksom ingen riktig uppfattning om hur fan ser ekonomin ut? Hur ser någonting ut egentligen? Vet vi det egentligen? Mm. Ens? Mm. Nej. Jag tror inte det är någon i hela världen som vet det. Så... Nej, nej, Utan nej. nej. Denna, nej. Mm. Ja. Ehm. Och så när Wells Fargo ska få frågor av Donald Trump om att tvätta pengar från kinesiska studenter tillsammans med en jävla massa andra banker. Häpnadsväckande nog alltså. Så man kan ju säga så här, det ser inte så bra ut på bankfronten just nu. Nej. E? Ni, det det ni. Och vi glömmer ju inte vad Kinas centralbank så sist vi hade mys. Några gånger innan, det var i förra veckan. Ja. Mm. Och det har ju redan varit lite, det var det i var det våras, det var lite röst med amerikanska banker. Ju. Nu hade mm. han den där, vad heter han, Freeman eller nej. Ja, stekt eller någonting ja. hette <laughs> Ja, just det den där ja. Eller, okay. uh. Och lite annat smart. Och det är det, inte färdigt på långa vägar. Nej, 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 nej. Wells Fargo har alltså en historia som går bak till White Earp. Ja, ja, mm. och, och, och vad heter det, JP Morgan och Rothschild. Så... Och igen, jag är helt övertygad om att Donald Trump vill inte ha ett ekonomiskt haveri i Han kan ta konsekvenserna möjligtvis, men han, jag tror inte han vill sitta där nere. Nej nej, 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 nej. Svårt att se. Det. Och som sagt Donald Trump säger ju att planeringen av en koordinerad motverkan mot djupa staten börjar för kanske mer än 40 år sedan. Och det är ju jävla intressant för det är ju samma siffra vi är inne på att det är någonstans för 40 år sedan förlorar de Ja. Mm. Det är det uh, bryter 70-80 och det, det, det kommer ju Reagan också. Ja. Men sen kanske de var lite för optimistiska och trodde att de fick han en kula i mm, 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 mm. mm, Absolut. Ja. Det, det kan jag köpa. Och då kanske de taggade ner lite och, tog lite och så börjar de med lite, fundera lite på AI och så där. För det var ju redan känt då. De uh, uh, som pratar AI uh, måste ha förstått att vi kommer få ett internationellt nät datorer som kan kommunicera med varandra. Uh. Det måste de ha förstått. Mm. Så är det ju. Jag alltså. kan tänka mig annat. Ja. Och då kan man ju börja planera utifrån det då. Mm. Ja, faktiskt och det är övningar nu då och ja, nio fartyg från Stockholm och Karlskrona i övningsområdet. Ja. Utanför Broviken ja, jag jagar ubåtar. Och minröjning också. Och som sagt eh, ja, grattis Alexander yngste sonen där vann. Absolut. Mm. 81 81-kilosklassen för 18-åringar då. Han är 16 i och för sig. Men ändå då. Mm. Ja, han, han, han väger 81 i alla fall. Så. Ja, det ja. gör mm. Och eh, fast dagen efter vägde han mindre för att han hade hela natten. Mm. Han ja, <laughs> tävlade ju han sent på... Och de andra som skulle tävla på söndag, de tyngre, de, de, de mm. hade ju suttit där och, och sig. Is i sig den goda köttfärssåsen. Liksom. De, de sket ner, ner sig i flugvikt enligt Alexander. Det sket sig kan man säga. Det kan man tänker. säga. det kan man säga. så. Mm. Ja. Och det går inte så bra för Zelenskyj, han är impopulär med egna leden. Som fan alltså. Nu vet jag att det inte är svensk media du läser för Nej. så skriver det inte de. Nej, Nej. Och, och jag vet inte, befälhavarna är inte så glada om heller. Och en av dem sa till den brittiska tidningen han har aldrig sett något liknande. Allt faller isär i hög hastighet alltså enligt den tidningen. Och, och på Krovs kommer det falla mycket snabbare än Bachmut, varnar Zenya, en medlem av den 93 mekaniserade brigaden i den ukrainska armén som deltog i striden om och, och Ja, vi har ju hört vad de här säger och det är klart att... Ja. Mm. Man kan bara konstatera att det är två skilda världar att läsa det här och, och västlig media. Det är ja. helt... Man kan inte tro det är samma planet. Och vi har minsann om inte ingen mindre än eh, Stefan och Kinshaw in här. Och, ja... Vad ska man säga? Deras militär byter sida. De går över till Ryssland och de får både stöd, bostad och inkomst och ett liv i behåll. Ja, det är kanske är en bra grej att göra. Mm. Det lär inte vara så svårt att välja. Nej, nej. det var inte alltså svårt att välja. Nej, det verkar ju inte som någon, någon grej liksom. De enda som skränar om att de ska offra livet här det är ju svenska flygare och, och officerare <laughs> i övrigt. <laughs> det är sig nog för dem Ja De krigar för lönen då. Inte. Mm. Nej. Och, och sen kommer David Alltså Putin och Ryssland dömda till undergång. Alltså. Det är sant, ur ett tillräckligt långt perspektiv så är hela planeten dömd till undergång. Ja. Men det är ungefär sådana perspektiv man får ta till nu då för att ja. det ska stämma. Det kan inte vara så jävla roligt för honom. Men ja. Nej, nej. Ja. Det är som vi var inne på i början, liksom, de har ju bäddat, nu, nu ligger de. Ja, alltså det, det där är ju liksom jag vet inte så här vad det man är man ser för någonting egentligen. Det det. Nej, nej, det, det det det, är det där börjar ju gå i gränslandet för jag vet inte. Det är ömkansvärt nästan alltså. Det är lite komiker över det. Här, ja. alltså. Som vanligt då, tror man på det här själv så det är det bara att beklaga alltså. Ja. Är... Putin är skicklig på att skapa kriser och så andra men usel på att hantera sina egna. Ja. Hur kommer det sig gått. då att han sitter kvar vid makten och har gjort nu över 20 år? Ja. Att han är så jävla dålig på ja. jävla Mm. Alltså fyra veckor har gått sedan Ukraina slog tillbaka och gick in i Kurskregionen i Ryssland och ännu har Putin inte lyckats mobilisera ett vettigt försvar. Det känns allt tydligare som västvärldens stora hopp just nu. Putin är skicklig på att skapa kriser hos andra. Ja. Men, men, men gång på gång när det oväntade och hotande sker blir han handlingsförlamad och senfärdig. Ja, ja någon planering finns det ju inte alls alltså. nej, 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 Och så sagt det är därför att, just för att han äger de egenskaperna gör att han kunde sitta som president nu i ja, ja. hela 2000-talet. Ja. Ja, bortsett från några år när det var Medvedev som satt ja. då. Va? Ja. ja. Och då var Putin premiärminister istället. Mm. Och förra sommaren när pigor sin vände om i sina Wagnerstyrkor och började gå mot Moskva i, i fullt myteri. Och det skände i mars i år när det stora terrordådet konserhus i Moskva, när 144 människor sköts ihjäl. Och, eh, det sker nu när Ukraina marscherat över ryska gränsen. Putin förmår inte agera i tid. Den ryska maktapparaten är för trög och toppstyr och intrasslad i sina egna lögner. Den bara stelt undrar på som ett skepp som inte förmår ändra kursen längre. Trots att isbergen syns tydligt och Putin framstår mer och mer som svag och oduglig. Det är inte konstigt alls att trollen tappar det. Ryssland är inte den oövervänliga koloss som de utan snarare ett svårstyrt fartyg. Eh, ja, far, ja. Dömt till undergång precis som en gång Sovjetunionen och det är det goda ibland med idiotiska uttalanden. De sätter ljus på just det som inte vill erkänna så de förmår ofta höja och lyfta precis det som de hatar. Ja, jag vet inte. Provisering, deluxe. Jag mm. tycker han beskriver djupa är mm, lite bra. Ja. Och sen tar vi då ja, Grimma ormtunga då. Det verkar som om hö, högerextrema Epoch Times svenska utgåva har ökat sin annonsering med helknäpp, knäppt konspirationsmaterial. Material. Uh, uh. Någon mer som ser det eller är det typ riktat till journalister? Du och jag intervjuade Epoch Times för något år, eller ett par år sedan. Ja, sedan. Faktiskt. Två, tre år sedan. Uh, I Eh, Luleå. Ja, Luleå. Ja, det var några fall. Var det inte Luleå? Det var det. Ja, det var det. Jag kommer inte riktigt ihåg. Eller var det Umeå? Ja, ja Luleå eller Umeå. Något av dem här, i alla fall. Mm. Ja, som sagt, det handlar om ledarskap till vidare ledning och Upplysning alltså. Ja. Det är faktiskt allt det Och för 85 år sedan så då kom en sån här historisk på igen. Och, jag vet inte, vi, vi, de, de är ju väldigt bra att kunna. Alltså, men i de här grejerna när det gäller det här med 1939, började andra världskriget och så vidare. Då kan man väl säga så här, då var det känt alltså att dels var borsaffären känd. På initierat håll alltså. Mm. Mm. Och det måste ju innebära att Morgan Thau, Patton och ett antal till. Det är de som ligger på, på eh, plus 40 års sidan då så att säga. När det gäller de, mm. de som har haft det i skälen, då så att säga. No. Enligt Donald Trump då. Mm. Det, mm. det är de alltså. Mm. Och Patton måste ju, han var ju ganska barsk av sig sådär, han gick med elfenbenskorvar i hår liksom. Och kunde väl inte för sitt liv föreställa sig att någon skulle våga skjuta på honom eller köra på honom i bilen eller... Nej, äh. det verkar ju så. Mm. Mm. Och han sa väl att Lite vi hade krig, krig, krigat mot fel där. Ja, det sa han också. Mm. Ja, jag vet inte. Och många tolkar ju det då ja, som att han ja, menar ju att man skulle fortsätta att attackera Ryssland. Mm, mm. Men han reste till Sverige. <laughs> för han ville ha stöd för anfallet mot Ryssland alltså? Ja, men så kan det ha varit. Hur, ja. hur, hur, ska, hur ska de ha det? är det här, klart, och då vänder man sig fram till Sverige för de har ju alltid varit välkända för sina stora arméer. Och, ja, ja. Sina ambitioner att och nita på Ryssland? Att, växa, att växa österut. Ja. Klart. Ja. Förutsättningarna för den här stora tragedin på 1900-talet förblir i fokus för historien än idag. Alltså. Och, och det är av naturliga skäl. Och det ackumulerade komplexet av motsägelse går tillbaka till resultaten av första världskriget. Då Versaillesfreden 1919. Där då, då började ju Sverige att tillverka kanoner på licens så, tyskarna alltså. och tyskarna. Ja, det var Versailles, Bofors alltså. värsk-systemet för internationella relationer och de, alla, alla de här kommittéerna som var, fanns i de här. Där, där satt ju då Marcus Laurentius Wallenberg som ordförande. Men han hade ingenting med någonting att göra whatsoever, Förutom att hans familj stötte alla, alltså allting alltså, i det här. Från ja, malm till Kulager till jag vet inte vad alltså. Ja, eller för all del då, då vad ska man säga? Ja, ja, att man gjorde om det tyska banksystemet då, så att säga. Mm. Och så vidare. Och det här var ju i övrigt ett, ett, ett avtal då systemet då för, ja vad ska man säga. Det, det står så här här då att det är inte förvånande att fascismens hydra stärktes så snabbt i ett Europa slitet av motsättningar. Politiker övertygade om sin egen nations överlägsenhet kom till makten Först i Italien 22. Vi har nämnt det vid något tillfälle om telefonerna där. och ja, Volpe de Mozzarata och, och ja, Benito Mussolini. Och sen i Tyskland. Då förödmjukades av Versailles då, då, när Hitler kom till matten. Och, och Ja, det politiska etablissemanget i västerländska länder insåg inte vilken fara denna nya ideologi utgjorde för hela världen, trodde cyniskt på att fascistisk aggression försiktigt kunde riktas i klassisk anglosaxisk stil österut, där den unga sovjetstunten Sovjetstaten vid den tiden växte snabbt i styrka. Och här kan man väl säga så nu, det är med anglosaxisk det är ju saxen coburg det, det är saxen alltså. Och, och de här grejerna som var på ängelmän. Men så, så, det där gick ju inte med saxen i, i, i det här. måste man ju då på något vis ha sionism i det här istället som verktyg då. Efter andra världskriget. Innan gick det väl bra med saxen men det gick jävlar inte. Någon måste ha skulden för den där skiten alltså. Ja, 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 ja. Och då gick det inte med något, att stå där med någon jävla saxen på halsen. Liksom. Det, det gick bort helt enkelt. Mm. Ja, men det var samma jävla lirare ändå. Då. Och jag vet inte vad, vad man ska säga. Men... Ja, här är det intressant. Alltså ett år senare utspelar sig i München ett liknande drama i Fjärran Östern. 39 år. års anglo-japanska avtal som undertecknades i juni 39 gav Tokyo fria händer i Kina. Det här har jag berättat om. Det här gjorde man i Nationernas förbund redan i för början av 30-talet. Då gjorde man stort nummer av sin stora humanism. Då, när man då egentligen ägnade sig åt experimentell forskning på oh. människor. Det är i där. I Munkten. Jo, oh, men man gjorde det ju för mänsklighetens skull. Ah, ja. Oh, ja, ja. Visst. Och, och nästa oh. offer för det militaristiska Japan kan mycket väl vara Sovjetunionen som nyligen avhämliga dokument som visar att Japanska kommandot arbetat på en plan för en möjlig attack mot Sovjetunionen sedan 1938. Eh, Japanerna satte in en nästan miljon man Starkt kvantungar är med på gränsen. Redo att attackera vårt land när som helst ju ryssarna då i de hemliga handlingarna. Och jag vet inte. Det är ju liksom. Det här matar ju på. Och jag tror att det är bra att ni följer de här grejerna som jag delar i de här sammanhangen. Och så la jag upp en bild då på Kim Jong-Un och Donald Trump i huvudet på ett svampmoln. Alltså en atombomb detonation. Då. Och ja de är definitivt bra att känna till. Alltså de historiska grunderna måste man känna till om man mm. ska få man bättre idé är då. behöver ja. man inte kunna allt på sina fem fingrar och rabbla namn. Och Nej så. Men, men, det det kunde, det. Ja, men det här med att kunna det med kobojsarna och det var ja, ju alltså Ja. gangsterband ja. ja, alltså. Och här gällde det kriget. Det, det, det handlar om inbördeskriget, vilka som gjorde vad och varför. Och det är en massa grejer i det där och om inte annat kan ni sätta er och titta på den här avsnitten på Netflix. Det är en berättarröst alltså när Ed Harris berättar. Och, eh, det, där. det var den här serien om ja. Bruna... Örp. Ja. Mm. Och, och det där är ju riktigt bra gjort i tiden nu alltså. Det är liksom, den kommer så jävla klockrent som man trodde. Det var fan något skämt alltså. Så, ja visst, att... vet du, man, man, stå, man, man, man tänker nu, nu står ju för fan JP Morgan och försöker viga pengar av Rothschild liksom. Ja, för... ja, när man ser när man det hur då tänker man bara att ja, ja, det är fan motverkan på gång. Ja det kan man <laughs> nog fan säga alltså. Ja. Det... Ja. Mm. Jag tror inte det att de som de motverkar på staten har ju inte ju missat det här med... Och, ja, nej, nej, men det är Problem det, upplysning och jo, information. Det, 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 och sånt, det är det enda sättet. Det, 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 ja, ja, ja. ja. det, ja, det är klart att de har kapat det sättet, för det är inte så att djupastaten staten inte använt Nej har man alltid använt och så har man då... Ja, på, har man på något vis ja. gått i någon Så Det är ju fan tvunget att ta det. Ja, men inte bara så. Utan <går> att man, man, motummet, man har ju det. uppenbarligen <går> levt i någon jävla villfarelser om att det ska räcka då, liksom att som Ivar Kryger då tar de på den ekonomiska makten. Ja, ja, liksom. det, han blev ju mördad. och det, det är på en... Nej, men alltså... ja då, <går> och Och sen då, till exempel, då John F Kennedy trodde liksom att han skulle slå CIA i tusen spillre, liksom mm. Ja, mm. ja, eller hur? Liksom. Mm. Reagan sen hade vissa... 19, vissa... Sig nog och London, och, och, sen och Reagan, Reagan hade idéer om att han skulle stänga av det kalla kriget. Mm. Ja, men det gick ju sådär. Det kanske Palme hade också. Ja, det kanske han också hade ja. Mm. När han ändå var bränd på den andra arenan. Mm. Ja, det är ju lite sådär va. Ja. Faktiskt. Ja, jag vet inte som sagt. Mm. Ja, vi får väl se helt enkelt. Och om det var den här dagen i... Nej, det var igår. Då började NATOs bombningar av Republika Srpska. Och det var 1995 alltså. Mm. Ja, jag vet inte. De visste ju det här med... Krometersmyten. De visste vad Arian var för någonting. De visste att det var landsträckningen, den raska landsträckningen för handel med öster. Mm. Ja det har aldrig handlat om annat än att kontrollera handelsvägarna. Nej, nej. Det är, det är ju basen till allting. Ja. Om inte natursmiljöer rör på sig så dör vi. Ja. En tomat måste liksom gå från plantan ja. och i Det ska det Biden-administrationen förbereder sig tydligen för att göra nya eftergifter i Zelenskyj, säger Maria Sacharov och ger honom fria händer att använda nästan alla typer av amerikanska vapen, inklusive djupt in i rysk territorium. Och eh, USAs eskalerande kurs blir mer och mer provocerande om man får intrycket av att det amerikanska etablissemanget har kasserat resterna av sunt förnuft och tror att allt är tillåtet. Är det tveksamt det där? Och Ukraina kräver att Rumänien levererar luftförsvarssystemet Patriot ja Ja. Mm. Mm. Man kan nog skicka dit någon kärnladdning till lite olika platser och låta patrioten ta ner dem och gång. nästa gång kommer den bäraren att vara en annan modell. Mm. Det är ett sätt. Det är ett sätt ja. Mm. Ja, konstigt. Och eh, en del av vapnen som levereras till Kiev och hamnar hos terrorister i Mali. Mm. Hm. Ja. Tänk alltså. Ja. Mali ligger ju fan en bit ifrån Ukraina ändå alltså. Så. Ja. Det kan ju inte röra sig om ett rent misstag, det tycker jag verkligen konstigt. Ja, nästan alltså. Ja. Och Tidigare har Mali, Niger och Burkina Faso bett FNs säkerhetsråd att vidta åtgärder mot Kiev på grund av det stöd till terrorism i Sahel. Ja, det verkar ju jättemärkligt. Det verkar som att allt dåligt sitter ihop på sin sida också. Ja. Ja. och... Wall Street Journal försökte presentera en situation som om beslutet om kurskäventyret togs enbart av generalen Sirski och ingen annan. Ja. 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 Han ska vara skuld. Då är det väl så då. Ja, ja. ja alltså det, och, och om, om, om de nu letar efter någon i skulden då är det ett ganska hyfsat tecken på att det kanske inte går så bra. <laughs> Ja, men man det gått bra så hade man ju kunnat mm. tänka sig att någon annan... Alla, alla villa ha äran för det. Den ukrainska ja. attacken mot Kursk i regionen då Kursk regionen är en laglig rättighet, säger uh, Stoltenberg. Stoltenberg, Ja, mm. Ja. ja. Oh, nej, men då säger han ju det då. Ja. Ja, ja. Och, och, är, och, då, och då är man där igen. Och då Är det krig så gäller inga lagar? Fuck off alltså. ja. Krigslagar är något av det mest paradoxala jag vet som modern, så Det, det är rubbat. Är det krig finns det inga lagar. Nej då är det krig. Ja. Och kan vi ha krigslagar kan vi lika väl göra en lag. Som säger, du får inte kriga mellan då och då. Och du får inte skjuta på den och den. Helvete vad jävligt alltså. Ja det kan man säga. Något helt magiskt. Och på tal så var Sullivan och <går> hälsade på i Kina. Ja, han var ju det. <går> ja, ja. Faktiskt. Och, och, Men de kom inte överens vad det verkar? Nej, det verkar inte så. Det. Mm. De kom överens om att de inte var så överens helt enkelt. Ja, och... mm. ja det verkar ju vara så. Mm. Och den här situationen i, i Baltikum alltså. Jag vet det, fan alltså. Nej, det, verkar... Nej behövde, det är inte bara Sverige som behöver Fan vet de inte om assistans är borta också. Det skulle man nästan kunna tänka sig. Ja det är nog inte, det är, fan, det, är, det är gammalt. Ja det verkar i princip gammalt, som det. stormaktstiden alltså. Ja, ja, ja. ja det är han med ja, fan ja, alltså. Ja, ja. De skulle, ja. det, men det var... Det, det är men, väl jag... inga problem egentligen. Vi, vi kan ta tillbaka Polen och Baltikum. Visst, <laughs> <laughs> ja, yes, du kan väl ta Norge och Danmark också. Men svend och Finland. Ja, men det verkar väl lite som att de kommer hamna under samma... Högderi i <laughs> ja. alla fall. Så det... ja. Jag vet inte. Faktiskt. <laughs> och det kan nog röra sig om det gamla kärnområdet geografiskt. Ja, alltså. faktiskt. Är så... Jag, jag... ser hur det Håller går. Nej. Initialt får vi naturligtvis förvaltningsassistans med allting och det gäller väl alla de här då. då. Och, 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 och sen om vi är vuxna nog helt enkelt så kan vi kanske möjligen få, få ja, handlägga vår egen vardag liksom. Jag hoppas hoppas vi. Ja, det är väl lite så. Det är upp till oss själva. Ja, det är helt upp till ja, oss ja. själva skulle jag säga. Men att tro att vi skulle vara mogna för någonting ditåt just nu när vi befinner oss där vi gör av en anledning. Det nej. Nej. faktiskt inte alltså. Tyvärr, det ja. hade varit trevligt men nej. Ja, nej. Och Skottland det tycks ha ja, någon... Ja, någon idé de också. Ja, de vill ju självständiga för England, det är ju en gammal fråga det där också. Ja, men det är ja, det ja. som är det roliga. roliga. Det roliga är ju en tycker jag. ja men det stödjer vi ju klart och sen när ni har blivit det så kan vi ju placera missiler och se och diskutera hur djupt in i England ja. vi ska skicka va. Ja. Det är ju ja. Igen, det, är... det, det är så absurt och det är så klart och tydligt och så dumt. det är så... Alltså människor som fortfarande håller fast vid det här och tycker att när man fan ryssarna måste nog stoppas. Alltså. Ja. Jag vet inte Nej. Det. om det är patologiskt eller ja, om det, det har gått lite, för långt det, kanske. Ja, Schweiz mm. överväger att bryta sin 500-åriga neutralitet. Då nu, nu var ju vinkongressen 1814-15 då, men det är klart att... Ja, men det fanns la neutrala parter innan det som begrepp. Alltså. Ja, men då kan det man som jag. begrepp, ja, men det, det var nog bara ja. som begrepp. Det var... Ja! Har det, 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 det... Ja, det varit det efter det blev officiellt, menar du? Nej. De var verkligen neutrala sen efter, efter vinkongressen Det var... Mm. Nej. Det tror vi inte. Ja. ja. Eller som Tord Strömmer skriver här. De är lika neutrala som Sverige. Alltså inte alls. Ja. Äh, alltså. allt allt. vill inte riktigt lägga sig skriver Stefan Nilsson. Nej. Det kan man ju säga. Det, han kan vara lite ironisk. Ja håll i det nu då. Ja gösses. Så här kommer Trump. Ska nästa... du läsa det? Jag vet inte. Ska inte det? Jag vet inte. för så får fan gå och läsa för upp. Ja, det gör man. det så. Så jag kör så länge. Så här kommer Trumps nästa statskuppo att se ut, säger då han är helt säker på det. Minns någon spelet i Hitler? Nej. Jag kan Och... nämligen inte hurra härifrån en han i mig. <laughs> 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 ja, Högsta domstolens konservativa majoritet beslutade nyligen att presidenter har immunitet för vad de gör i ämbetet. Även eh, om detta är olagligt. Eh, Ingenstans över lagen eh, har historiskt sett varit en viktig princip i USA. Högsta domstolens konservativa majoritet beslutar nyligen att presidenter har immunitet för vad de gör i ämnet. Alltså, även om detta är olagligt. ja, eh, det, det är ju konstigt. I veckan dömdes eh, Michael Sparks, 47, till över fyra års fängelse för upploppet i Kapitolium. 6 januari 21 Sparks var den första som storma in i kongressbyggnaden och på bilderna syns han Anders har missat helt och hållet FBI's inblandning och att Högsta domstolen har friat de här som är dömda från ansvar. Sex människor dog i samband med Trump-anhängarnas attack och Mängder av poliser skadades. Ja, ingenting var sant där heller. En eller ett par dog i alla fall, tror jag. Och, och, och några sköts ju av polisen. Hittills har nästan 1500 personer åtalats för delaktighet och en stridström av domar har redan avkunnats. Ja, och Högsta domstolen har sagt vad de har sagt och det skiter ju Biden i. Men huvudpersonen Donald Trump har inte dömts utan lika ständigt skjuta upp rättvisan framför sig och om han vinner presidentvalet i höst kommer han högst sannolikt att benåda våldsverkan och troligen även försöka benåna sig själv. Eh, Anders har missat helt allting som pågår i, på sidan här eller bakom. Stormningen av Kapitolium 21 syftade till att stoppa rösträkningen i kongressen för att eh, Donald Trump skulle kunna sitta kvar som president. Men det var bara toppen på ett isberg och, och de här uh, åtta åren som Donald Trump pratar om, och tillsättningen av Joe Biden, och så här, det har inte han en aning om. Alltså. Och Att Donald Trump skulle vara Commander in Chief nu, det, det finns bara inte i hans värld. Kanske. Försöket i statskupp var mer, eller betydligt mer omfattande än så. I många delstater hade Trump placerat ut lojala personer som på olika sätt försökte fuska bort människors röster får ner valdeltagandet bland minoriteter och utser falska representanter i den valförsamling som formellt väljer president. Kuppen misslyckades efter många tjänster. Även tunga republikaner helt enkelt vägrade göra som kuppmakarna krävde. Idag är flera av dem borta, ersatta av Trumps folk. Och det var inte alls Nancy Pelosi som var an ansvarig för det där heller. Och, och... Inte i Anders Värde, nej. nej Och Donald Trump var inte president då heller. Nej. Inte i Anders värld. Nej. Nej. Så, så som... Anders värld är inte som alla andra svärdar. Nej, just det. I, i en intressant artikel i somras gick tidningen Rolling Stone igenom hur Republikanerna har systematiskt placerat ut så kallade valförnekare, alltså personer som vägrar acceptera förra valresultatet på nyckelpositioner i vågmästarstaterna. När vi nu går in på upploppet kan det vara värt att påminna om vad de kom fram till. Val i USA är decentraliserade. Det upp till tusentals lokala valtjänstemän i de olika valkretsarna att certifiera valresultatet i november. Josef Stalin har en gång ha sagt att det inte spelar någon roll vem som röstar, det viktiga är vem som räknar rösterna. Donald Trump verkar ha tagit till sig det här rådet. När Rolling Stone granskade vilka som ska vara valfunktionärer i vågmästarstaterna Arizona, Georgia, Michigan och Nevada, North Carolina och Pennsylvania visade sig att Trump placerat inte mindre än 70 valförnekare på olika positioner där. Minst 20 av dem har vägrat certifiera val eller fördröjt dem tidigare. Ja, det kanske ha varit valfusk, vad vet vi? Nej. Ja, exakt, vad vet vi? Just själva certifieringen av röster är vad Republikanerna sköt in sig på förra gången. Både genom påhittade fuskanklagelser men också genom att helt enkelt vägra för att skapa osäkerhet. Enligt Rolling Stone gjorde Republikanerna minst 25 sådana försök förra valet. Jag tror vi kommer få se en, en massvägran att certifiera valet, säger Mark Elias, valadvokat för Demokraterna i Stone. Ja, men vilka kan det vara som vägrar det då? Ja, om det är Donald Trump som eh, verkar vinna så... Ja. Då kan det väl stämma? Mm. kan det nog stämma. Ja. ja. konstigt alltså. Vi kommer alltså nästan helt säkert att få se ett, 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 ett försök till ny statskupp i höst om Donald Trump förlorar. Ja, om han inte förlorar då? Mm, Vad händer då? Det var som förbereds i öppen dag. Denna gång med en solid republikansk majoritet i Högsta domstolen bakom Trump. Ja. Spelet Secret Hitler kom 2016. Inte långt innan Donald Trump valdes till president i USA. Ja, Konstigt. Mm. Jag vet inte om någon har talat om det där. Mm. Sannolikt inte. Mm. Spelet är skapat av den progressiva Spelutvecklaren Mike Boxlighter, Tom, Tom, Tommy Marangues och Max Schubert och beskrivs som ett socialt reduktionsspel för 5 till tio personer med syfte att hindra Hitler från att komma till makten. Det börjar 1932 under den tyska Weimarrepubliken och spelarna delas med spelkort in i fascister och demokrater. I spelreglerna används ordet liberaler. Spelet är utvecklat i USA, demokraterna är i majoritet men fascisterna har fördelen att de känner till varandra. Sedan ska de båda grupperna interagera enligt reglerna för det parlamentariska spelet. Mm, Känner Anders till det spelet? Mm. Han var väl spinndoktor hos Göran Persson på Sveavägen 68 en gång i tiden också. E, Nyckeln till segel för fascisterna är att dupera demokraterna och för demokraterna att inte bli lurade eller splittrade och lyckas samarbeta. Om Hitler blir tysk kansler eller fascisterna får igenom sin politik har de vunnit. Om Liberalerna lyckas välja president och sen skjuta Hitler har de vunnit. Jaha. Så humant. Mm. Tyska Der Spiegel påminner förra veckan om Hemlige Hitler i sitt eh, temanummer, hur fascismen börjar. Känner man till det där samarbetet med nazisterna sen långt före 1930 Åtta redan då kanske. Jag vet inte. Spelet börjar nämligen påminna obehagligt mycket om verkligheten. Den verkligheten vet nog inte Anders så mycket om kanske. Eller så gör han ju det som sagt. Ja. Det finns några strategiska förhållningsregler. Den första för fascisterna är alltid att agera som om man vore demokrati. dels man fått makt. Och om du för första gången spelar Hitler. Kom ihåg. Var så liberal som möjligt står det. Mm. Strategin beror på att matematiken. Eller på matematiken att fascisterna egentligen är färre än demokraterna. När tiden kommer så behöver Hitler liberalernas förtroende för att bli vald. Rådet demokraterna är istället liberaler vinner på att sakta ner spelet och diskutera all information. Mm. Det är kanske de som vill sätta åt den djupa staten också gör. Uh, fascister vinner på att stressa fram voteringen och skapa förvirring. Det verkar lite grann som den djupa staten. Den som vill kan skriva ut hela spelet från internet och testa själva. Inte bara amerikanska presidentvalet ser ut som hemlig Hitler, är det Spiegels egentliga spaning. Även utvecklingen i länder som Ungern, Italien, kanske ännu mer oroande Tyskland är på väg åt det här hållet. Varken liberaler eller konservativa verkar inse att fällan håller på att slå igen. Donald Trump försökte i statskupp börja inifrån. Fotsoldaterna är rösträknare, valfunktionärer och lokala domare. Syftet, för att använda språket i manualen till hemlig Hitler, är att skapa förvirring och sedan utnyttja den och misstro för att gripa makten. Om 20 och 30-talets fascism i Europa var den första vågens högerextremism och efterkrigstidens militärjuntor den andra så ser vi nu en tredje våg som börjar hitta sina former. Receptet är desinformation på sociala medier, anklagelser om valfusk, vägran att erkänna sig besegrad och politiskt mål mot vänstern och demokratiska institutioner. Kommer Donald Trump att lyckas? Det beror på precis som i spelet på hur många som låter sig duperas. Ja, Ja, vad ska man säga? Stackars, stackars Anders skriver vi i <laughs> Ja, fast vi ska inte hyckla oss att vi tycker ja. så jävla synd om att... Jag ah, kan inte ah, mig. Naturligtvis ja, ja. en människa som lever så som han kan leva. Det är ju hans val. Ja. Mm. ja. Så, men det är väl lite intressant. så. Alltså om du, är, om du är fascist då och vill gripa makten, då vill du framstå som så liberal som möjligt. Det gör ju alltså att som, ju mer liberal någon framstår, desto, blir desto större anledning du att misstänka att det är en dold fascistjävel. Alltså. Mm. Det var han. Mm. Eller? Mm. <laughs> ja, han är ju ganska liberal. kan man säga. Om man får säga det själv. Ja. <laughs> och det får han ju naturligtvis. Det är klart att mm. Ja, och sen är det här snacket med ja. FRA och NSA skulle man väl kunna säga. Vad är det där egentligen? Mm. Mm. Vilken det vilken den podcasten ska jag oss. Ja. Eller hur? Det är inte klart. Och tänk att den kommer precis nu. Ja, Alldeles det är konstigt. Och, minna och tar upp det ämnet den kommer att göra det mm. också. Ja. Ja. Ah. Ja, det verkar ju vara ett konstigt och Anders skriver som han skriver. Ah. No kan hon ha något på gång tror du? Mm. Jag vet inte. Det alltid något på gång tror du också. Det verkar vara lite mera målet på gång. Faktiskt, ja. Nästan som om det skulle kunna bli en innehållsrik Ja, det där är speciellt alltså. Faktiskt och... Uh... Det är det verkligen. Mm. Och just att de det att du döper den till No Such Podcast. Det är... ja. Mm. ja. Det behöver ju inte vara någon signal men jag tror det nog fan som så ändå. Ja, Ukrainas anfall mot ryska Kursk om området har minskat de ryska styrkornas tryck i Donetsk-området. Alltså. Ja. Istället har hastigheten på framryckningarna tredubblats. Konstigt. Ja det var, det var ju som Ukraina sa tidigare. Ja. Så. Jättekonstigt. Görskumt ja. Det är jävla märkligt att du tar bort personal från ett ställe och ja. <laughs> de andra kanske till och med ökas innan det går dåligt. Det är ja. skitkonstigt. Mm. Helt ofattbart ja, märkligt. Faktiskt. Mm. Och sen har... Men det som är med detta, för med den förra det var ju drack, men det här är ju faktiskt västmedia. Ja. Annars så Kamala Harris höll jag på att säga, men eh, Talse Gabbard. Som satte stopp för Kamala Harris och hennes presidentkandidatur. Mm. Och som nu mer stödjer Donald Trump. Ja. Ja, jag vet inte. Det kan ju vara. Det. Det kan ju vara något. Vi ja. mm. kan ju slänga till... in en, en Kennedy junior på det också. Uh -huh. Så kanske det blir något mer. Ja, precis. Ja. Ja, det blir nog bra det. Ja. ja, det händer ju lite. Och sen det här med, med de Gaulle som lämnade NATO. Mm, mycket historia mm. Ja. Ja det, det går ju inte helt fel att känna till faktiskt. Nej, faktiskt. Han hade ju sina egna åsikter. Där. Han verkar kunna ha tänka själv. Ja. Du de köpt, köper sådana här bombskydd alltså. Amerikanerna. Va? Det var det, det bombskydden där Fox News. Sådana här bunkrar under marken. Men Jag tänkte, de måste ju ha gjort sådana i båtfand. där. De måste ju haft en sån med. Syra och hela skiten. Alltså, de borde kunna ligga åtminstone ja, de har... någon, någon månad på, på botten där och skräpa utan att det blir något. Det är inte omöjligt kanske. Å andra sidan varför skulle de ha det? För de hävdar ju att båtjäveln är osänkbar. på. Menar, om du skulle köpa den här båten och säga den är osänkbar. Kommer... Fast vi har ett sånt här för häxors Jo men det går ju att skjuta, <laughs> sk går ju att skjuta sönder skiten så sjunker. Där. Ja jo fan visst ja. Mm. Men det går det att skjuta sönder det rummet också. Jag vet inte Mm. Jag tycker mer liksom att om man, om man tror att världen står inför en sån jävla kollaps och att du behöver ett safe room eller en, en, en bunker. Mm. Ja, jag är inte ens intresserad. Nej. Inte ens om jag haft hundra miljarders miljoner miljarder så har jag byggt mig en jävla bunker för att överleva något. Glöm det. Jävla, mm. jävla Dora. Ja och Ukraina går inte med i EU utan Polens medgivande säger Donald Tusk efter Kolebas ord om volleyn Så där håller Ukraina på Polen på när polackerna på, inte håller på att förgifta svenska ja, judoutövare och ja, funktionärer och ja, tränare. Ja, som, hela liga. Hela, hela gänget, alltså, hela delegationen. Mm -hmm. ja. Så håller de på och bråkar om det där och jättekonstigt. Alltså, ja. och, och, och den här Task då, jag, jag tycker han är en sällsynt, ja, oh, äcklig typ alltså. Har jag alltid tyckt. Och det är väl det liksom. Det är mm. väl just det. Det är väl det. Ja. På liksom. något vis börjar jag känna igen modellen liksom. Mm. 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 Äldre gärna, jag har inte så mycket sympati för Erdogan. Nej, nej, men, nej, nej. Det ska vi inte prata om. Och... Nej, det ska vi bara inte <laughs> tala om. Alltså. Mm. Men allt jag har att säga nu det är well played. Ja. Att de har lyckats samla, på, samla så dåliga människor på så viktiga poster, det är ju fan otroligt alltså. Mm. Ja. Och, och ja, jag vet inte. Det här med bankerna, Finland kan lära, bank, äh, lära Sverige ducka för äh, miljardsmällen. Och Rikskronofogden vill utreda om man inte ska skriva av skulderna liksom. Ja... Det ska man nog, för skulder men, som men, men, inte men, går att betala. Ja men vad, vad ska de ligga där för liksom? Va... De får ju inte betalt de inte efter 15 år då. Men, ja, och... men låt dem behålla skulderna men liksom ingen bryr sig om dem. No, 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 no. Jo men det, är ju, det här blir ju, de ska realiseras i bankernas balanser helt enkelt. Mm. Ja, och låter man dem de bara ha skulderna sådär då kommer ju, då, då fortsätter ju bara det här systemet och då får folk leva i, i armod på ena sidan och allt färre känner allt. Jo känner. men jag, jag, ja. jag, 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 jag menar, det gör dem ogiltiga men de kan få behålla dem sådär som så minne någonting. Ja, men det, jo, gamla, alltså, de de, de står ju trots allt så i bokföringen på, ja, ja, på ja, ett saldo. Ja. Så det, det, det blir nog svårt alltså. Mm. Mm. Och sen de kritiserar Trump och sen blev inget sig likt. Och det är en lång och tråkig artikel tycker jag. Mm. Ja, det ja, ja. det. går åt helvete alltså när man kritiserar Donald Trump numera. Ja. Det är ju som du skriver lite att Det, det kan ju inte kampviljan mot dem som Nej. Ja, mot Trump i Sverige så mycket. Nej, nej det gör ju inte det alltså. Ungefär så, det är kan själva syftet. Men för, jag menar, det är Ja men om det nu går så, det är, det är faktiskt fler en människa som har till Trump. Mm. Har det gått likadant för allihopa eller? Jag vet inte. Mm. En jävla sjuk grej hörru. Nu kommer ju den här om, om från... Boethius. Om Wallenberg och mm. bilden är ju på Mattsson. Ja, mm, just det. Ja. Och vet du vad som kom upp som minne nu på den andra datorn? Mm. Den där bilden. <laughs> så kan det gå. Jaha. Ja men det är därför du har delat det då för det är ett gammalt minne. Nej det var ju mera... Det här var ju mera Nej du sökte ju Ja det här var ju med avseende på liksom... Ja oh, visst det är som vi har gått in och nu. Ja. Jippi Morgan. Ja. För det är ju alla gubbarna är ju liksom... Jag menar det här med... Ja. Nelson Aldrich, Pyatt eller A och Andrew och Henry Davidsson, Arthur Sheldon, Frank Vandaler på Paul Warborg. Och de här, vad fan heter de, bästa vännernas gäng liksom? nästan. Ja, den finaste klubben som någonsin har funnits eller vad fan de kallar Ja, något sånt. Ja, det här är ju liksom lite lattjo. Och landet fick panik där. Paniken 1907 och det är ju samma sak som det här var med 29, det har ju gjort det här alltså. Med, med flit alltså. Och, och man måste ha centralbank och det här med Titanic och de som var mot det här. Mm. Ja, nej jag vet inte. Det är konstigt. Och, och, det är den, konstigt men, att det inte är mer allmänt förstått. Ja. ja men nu, nu, nu är det så här att nu har i alla fall regeringen beslutat sig för att bygga situation room då. Med eh, inspiration ja. från det i Vita huset, du som inte ville ha någon sån här bunker. Men det vill regeringen ha i alla fall. Det vill regeringen ha ja, jag, jag måste jag säga att det är oerhört förtroendeingivande. Ja men eller hur. <laughs> det, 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 någon måste ju sitta och, och tänka tillbaka bakom det här lovar att jag ska hålla dig i sällskap om du hamnar där. Eller om jag hamnar där då får du lova att göra mig i sällskap. Ja. ja, hamnar du där så, så, så ska du göra det sen. Så så. Ja. Jag inte där förr, där. det inte hamnade där före dig, det har jag svårt att ja, förstå. Nej, det vet du aldrig. Nej, ja. det är klart jag inte vet. Det vet fan om jag ens är så intresserad. Av. Ja. Men igen, som sagt var, det är ju jätteförtroendegivande naturligtvis för mm. den svenska befolkningen att regeringen bygger ett situation room. Ja, men precis. Ja. Ja, Och kaptenen gjorde gravt tjänstefel nere på den där båten då, naturligtvis. Och, och ja, det, det är nog helt otroligt alltså. Ja, det där är mycket märkligt. Ja. som Och det senaste, <laughs> senaste viruset kallar jag för sengångarfeber. <laughs> Ja, fast det var ju ett tag sedan det lanserades. Var det? Första gången jag läste. Ja, för fan. Det är några månader sedan jag hörde det första gången. Jaha. Sengångare. <laughs> Jaha. Och Camala... Ja, ja. Camala ljög om att jobba på McDonalds. Ja. Är det någonting hon inte ljuger om? Äh. Det blir ju frågan till slut. Jag vet faktiskt inte. Mm. Jo, ja, det är ju den frågan som ska resas. Det är ju intrycket ja. som ska ges. Ja, faktiskt. Jag vet inte. Vi har ju kört över det rätt så ordentligt idag. Sådär. Så. Ja, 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 ja. Vi är uppe i 2.13. Det är inget vad att det känner mig röksugen då. Ja, nej, ja, nej. Det är inget konstigt. Och jag vet inte. Jag scrollar ju på här. och ser att vi... Har ju inga problem och, och vi kan ju ta upp det här då Trumps försvar vi hade licens för att spela ABBA-låtar. Alltså. Ja jävlar alltså. Och jag vet ju inte, tänk om de har skrivit ABBA-låtarna med, med AI? Ja du, tänk om. <laughs> jag tycker faktiskt att vi kan ta upp det här också nu att Pentagon har ju gett Ukraina då tillstånd att skjuta iväg. ATAC MS missiler tydligen mm. Och grejen med dem är att de kan bara då bli opererade av amerikanska satelliter. Mm. Och då säger ju Moskva att Washington is now a direct party to the war. Mm. Och det här var det i fredags då. Tror jag. Och det kommer ju då som avslutning på Lavrov och Putins uttalanden om att tålamodet är slut och det blir inga jävla förhandlingar. Mm. Och jag menar är inte intresserad av vapenvila, för blir det vapenvila då och måste han, han genast... Ja då måste han avsluta de här krigslagarna undantagslagarna och det blir ju val med en gång. och Det är svårt att tro att han sitter igår faktiskt. Ja, kan man säga. Mm. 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 Ja med det kära vänner så har den här händelselösa veckan börjat. <laughs> och... Eh, så är det. Ja, vi... är eh, Får väl tacka för visat intresse och ja, vad ska vi säga? Det är ja, snart onsdag igen. Det är snart onsdag igen mm. ja och fram till dess så hinner man läsa mycket gammal historia om man vill. Ja precis. Eller titta på den här på Netflix. Också. Det, Eller den handlar om gammal historia. Det faller under den kategorin. Ja. Klart. Så jag så tror jag faktiskt jag ska ta och kika på den. Ja. Irriterande liksom. Man, man, inte med, man tänkte aldrig riktigt på det där med cowboysariden liksom. Nej. Det var ju Nej. cowboysar indianer liksom. Man tänkte inte liksom mm. att det var... Ja. Nej. De vanliga man två sidorna och samma jävla gubbar bakom och... Mm. Ja, fan vad löjligt alltså. Men det var så det gick till. Ja. Det var, det. Det var så söndringen gick till och härskandet fortsatte. Ja. Ge mig lite svenskar, mm. snus och whisky. Brännvin tror jag de också, eller whisky. Ja, så ska jag bygga jag en järnväg till helvetet. Ja. det. Ja, Matsson det. Ja. I tiden. Och eh, vi framför vårt varma tack som sagt för er medverkan i det här folkbildningsprojektet. Och eh, vi hörs senast på onsdag så önskar också en trevlig helg. Trevlig helg! Ja. Trevlig måndag, kan man vara. Sitt med alla